Hej och god kväll, varmt välkomna ska ni vara kära tittare till TV Vision Sverige ikväll. Kette heter jag och jag leder programmet ikväll som programledare i en timme härifrån Stockholm. Och sen kommer vi ha lite speciell sändning ikväll. Vi har de två sista timmarna ifrån våra kollegor nere i Göteborg. Och där sänder vi, så vi kommer köra vi kommer sända live ikväll tillsammans helt enkelt. Och här ifrån studion i Stockholm så har vi inte minst verkligen våran speciella gäst och en vän till huset här, Carl Gustaf Severin. Och han ska vara med, vi ska tala, vi ska få höra också vad som är på Carl Gustafs hjärta. Och få lyssna till det. Och samtidigt också så är det ju här en vecka vi firar nu till Vision Sverige. Där det har varit, vi går in och vi firar 6 år. Vi har fantastiska 6 år med TV Vision Sverige. Där vi fått sett verkligen att Gud har gjort en verkan genom den här TV-kanalen. Och vi är så välsignade. Om du faktiskt där hemma har något vittnesbörd eller någonting som du tänker för, något som du är tacksam för, så kan ni redan skicka in det. Så kan det vara kul för oss att läsa och få se vad som har skett i era liv och vad som har hänt och vilken effekt faktiskt de här 6 åren på TV Vision Sverige har haft också i era liv. Och som vanligt kan ni skicka in era böneämnen, för de kommer i Göteborg att be också för er sen i slutet av kvällen som vanligt. Så fantastiskt kul att vara här med er ännu en kväll. Så glad att se er igen och få prata tillsammans här och få komma in och verkligen få se och lyssna på vad den helige ande gör. Men vi gör så här, tänker jag, att vi går till en lovsång och sen så kommer vi tillbaka så får vi lyssna till Carl Gustaf Severin. Amen. Så fantastisk lovsång, verkligen en så fantastisk närvaro av den helige ande. Man får känna den helige andes bara närvaro och beröring. Jag tror också du där hemma kan få uppleva honom verkligen ikväll. Vi ska gå in i bön för dig också. Men också vi har faktiskt uppmuntrande ord här till er också ikväll. Där vi vill tala in också in till era liv, där vi vill be in för er också. Jag vet att det kan ha varit en svår tid för oss allihopa nu över hela världen. Men verkligen när vi kan få sett Guds hand ändå. Jag pratar personligen från mitt eget liv. Att ändå har man sett hur Gud har varit så trofast i den här situationen, i den här tiden också. Och hur verkligen det har varit en fantastisk tid med den helige andes närvaro, måste jag säga. Och det var någonting som jag fick också ett tilltal i början av året. Var att de som söker honom i det här året ska verkligen finna honom. Och jag upplevde att han menade på att verkligen finna honom. Jag kände liksom det här med att Guds närvaro, Guds härlighet ska få kliva in på ett nytt sätt. På ett ännu liksom härligare sätt. Vi ska få kliva in i en större härlighet. Egentligen vad kom till mig på engelska, with a greater glory. Vi kommer få kliva in i det, en större härlighet. Och det som kanske tog lång tid förut upplevde jag också. Är att kliva in och komma in liksom i det här kommer att ske ganska så snabbt över Guds folk. Inom det här året. Och jag upplevde också att det har varit många bönesvar. Och många bönesvar som har varit i många år som människor har haft. Och jag upplevde att det här kommer att vara ett år också. Där Gud kommer att få hälla ut sina bönesvar över sitt folk. Över sitt Guds folk. Och jag vill bara uppmuntra dig med det där hemma. Det faktiskt värmde mitt hjärta och betydde så mycket för att höra. När jag upplevde att den helige ande talade till mig. Men nu gör vi så här. Nu har vi någonting så spännande. Så kul. Vi har en vän. Och en härlig, verkligen en härlig, härlig människa. Som verkligen tjänar Jesus i hela sitt liv. Carl Gustaf Severin, varmt välkommen. Tack ska du ha. Du är här. Ofta varit med oss mycket och samarbetat. Ja. Och vi har arbetat mycket tillsammans. Som en av programledarna också. Så. Men jag tänker så här att vi... på en gång. Folk vet ju redan vem du är. Så jag tänker... Jag vet, tycker ni han behöver en presentation, säger jag i så fall i kommentarsfältet. Men ändå så tänker jag, vi kör så här, vi kör en liten kort presentation ändå. Vem jag är? Mm. Jag heter Carl Gustaf Severin, jag är 67 år ung, förhoppningsvis. Det är bra. Ja, jag är gift med Monica, vi har varit gifta i nästan flera tusen år, men long time. Och vi har 5 barn, jag har 12 barnbarn. Wow. Så, och så har jag arbetat på Livets Ord i 30 år. Jag har varit pastor och jag har varit evangelist och rest speciellt i Ryssland då. Mm. Och i Sovjetunionen under många år. Och nu så har jag sadlat om då. Jag är pensionär. Mm. Men jag är en arbetande pensionär och jobbar mycket med unga människor i Sverige nu. Och får med och se en ny väckelse föras fram i bottenskikten av samhället. Mm. Jag tror nämligen att Gud kommer inte koka grytan uppifrån, utan han kommer börja nerifrån. Mm. Wow. Och det är som alla grytor, de kokas nerifrån, aldrig uppifrån. Mm. Och jag tror lika inte i vårt samhälle i Sverige då, att Gud kommer röra vid de här
människorna som är slagna, som inte har något hopp, som inte har någon framtid, mm. som har gått sönder på insidan, som är sargade av synd och mörker, droger. Gud håller på att röra vid dem nu. Mm. Och få vara med och se det här och vara med och hjälpa till med det, det, mm. det är fantastiskt. För ni har gjort väldigt mycket, gjort väldigt många stora engagemang i det här just ja. I liksom, du har riktat ut med det. Hur många år senaste åren? De senaste sista tre år har vi jobbat med evangelisk kampanj i Sverige med tältmöten. Mm. Vi fick ett tält för över 4000 sittplatser som vi har haft runt, och Vision Sverige har varit med också och filmat det där. Så, det var väldigt välsignat. Ja, det var helt underbart. Det strunt i hela Sverige. Och se att människor som aldrig går till kyrkan, aldrig har funnit kyrkan, de kom in i det här tältet. Wow. Och de mötte Jesus i det här tältet. Och sen jobbar vi nu med ett hem där vi jobbar för att rehabilitera flickor som har haft drogproblem, som vill följa Jesus. Mm. Så ska de få kunna vara ett år där på ett hem norr om Uppsala, ett flickhem då. Och det är lite unikt i Sverige att ha ett hem för flickor. Det är så fint. Många finns det för pojkar, men för flickor finns det inte så mycket hjälp att få. Det är sant, det har man inte hört så mycket. Så vi tror på det ska bli jätteroligt. Mm. Om 2 veckor ska det vara klart och första ska komma. Wow, verkligen. Det ska vi se en härlig skörd från Gud. Det är jätteroligt. Ja, fantastiskt. Men jag tänker lite grann så här, för du och reser ju runt över hela världen, predikar överallt. Men att vara nu på hemmaplan, hur känns det? Liksom, det måste vara ett skifte ändå. Ja, men det är klart ett skifte. Ja. Och fick ett ord från Herren för ett par år sedan. Då jag träffade en man som jag aldrig har träffat förut. Han bara gick till mig och sa, du har spelat i många utländska ligor, säger Herren. Nu ska jag börja spela i allsvenskan. Wow. Och då, det var som ett ord. Men jag hade redan då känt att nu vänder mitt liv hemåt mot Sverige. Mm. Och vi tänkte att vi skulle trappa ner då, liksom, men så mötte vi Sebastian Staxet och sen var det förstört. Det är pensionärslivet. Så nu är det full fart och trivs fantastiskt bra med det här det nya livet som vi är nu. Mm. Fantastiskt. Och jag tänker just på det här, om vi går tillbaka till det här med flickhemmet då. Då var det flickor som har liksom olika typer av missbruk, men speciellt drogmissbruk då var det va? Ja. Och som har blivit frälsta eller? Ja, det är flickor som har mött Jesus och som vill ha hjälp då. Ah, okay. Det är ju så, vet du, många gånger när de här flickorna, de kommer till tro, så klarar de inte sig själva. Bara, Gud välsigna och hem till en lägenhet. De behöver bo på ett hem, de behöver vara på en plats där de får kärlek och omsorg under en längre tid. Mm. Så, och det har ju med Livets Ord i Uppsala, och det har vi också engagerat oss väldigt starkt i det här nu tillsammans med Sebastian och vi som församling också. Församling är ju ett fantastiskt hem för människor. Det måste finnas ett jag fick det här bibelordet med härbergen i Bibeln, när den barmhärtige samariten när den barmhärtige samariten såg den slagne mannen. Alla prästerna gick förbi, leviten gick förbi, alla andra som skulle egentligen ha stannat och skulle ha tagit hand, ingen. Samhället gick förbi, kyrkan gick förbi, allt det där. Men då stannade den barmhärtige samariten och göt olja och vin i såren. Ja. Och när han hade gjort det så säger han inte bara, ja vad skönt, nu har du fått olja, du kan nog välsigna dig. Utan han bar den här människan till ett hem. Ett härberge. Och så sa han, stanna här, jag ska betala för honom. Wow. Och jag ska se till, och behöver ni mer pengar sen så ska jag komma tillbaka och betala. Så han får vara så länge han behöver tills han kan gå hem igen. Och lite det att det här barmhärtighetens hus, som vi kallar det här uppe i Östervåla då. Det är ett sånt där hem där vi känner att här ska vara ett härberge. De ska få olja och vin i såren, de kan möta Kristus. Mm. Men sen ska de också få den omsorgen och hjälpen under en längre tid. Mm. Så det är där då. Så det, wow, det är starkt. Och som vår församling då i Uppsala, vi är så engagerade och i detta också tillsammans. Och det är så härligt att få vara med. Men också, vi tror inte att det här är bara vårt, utan det här är hela Sveriges kallelse att hjälpa den nästa generation som håller på att gå under nu. Wow. Bara titta här i Stockholm, vad som händer bland unga människor idag. Hur droger tar över och våld och våldshandlingar, mord. Det blir mer och mer. Man undrar, vad kan vi göra åt det här? Det är bara en som kan hjälpa, och det är Jesus. Jesus, det står i Bibeln att han ska inte skria på gatan. Han ska inte bryta sönder ett brutet strå. Och han ska inte släcka en tynande veke, står det i Bibeln.
Och de här människorna är som tynande vekar, sönderbrutna. Och till honom ska folken sätta sin hopp. Wow. I Sverige har vi många folkslag idag. Mm. Och alla folkslagen i Sverige som har kommit hit till Sverige. Plus alla vi andra som är födda här. Mm. Vi ska tillsammans få möta Jesus. Mm. Och få en del av det här, en liten del, det är jättehärligt. Så jag står med målarpenslar nu och målar. Och vi lägger nya golv. Och varje gång så jag är inne i de här rummen så tänker jag så här. I det här rummet ska det bo en flicka som ska få möta Jesus och ska bli hjälpt. Så man nästan gråter varje dag faktiskt när man tänker på hur fantastiskt. Och se alla människor som har kommit dit. Vi vill hjälpa till. Kan vi hjälpa till att måla? Kan vi hjälpa till med det och det? Mm. Så det är ett mirakel. Men jag känner det här är inte ett hem bara som Sebastian Staxels har talat eller som någon enstaka församling. Utan Kristi kropp ska tillsammans vara med och föra fram det här. Fantastiskt. Man blir så beredd att höra. Ja. Och verkligen vi ber om att jag tror att det är Gud verkligen kommer göra sin verkan bland flickorna också. Ja, jag tror det. Men det är ingen som hjälper de här flickorna. Och det är många. Vi hade en flicka som stod och målade och så kom och knackade på dörren. Och så sa jag undrar när det öppnar det här hemmet. Jag behöver hjälp. Asså. Kan jag få komma hit då? Ja. Förra veckan var en annan också. En som skulle komma som inte kunde komma för att hon orkade inte leva längre. Hennes liv slutade för tidigt. Så det är ett behov av hjälp. Ja. Och det är det här, vi har svaret. Mm. Vi har ett budskap, vi har och så mycket kärlek. För det hemmet ska flöda av kärlek till de här flickorna. De ska behandlas som kungar och drottningar när de kommer. Wow. Och få hjälp och lyftas upp. Wow. Så fantastiskt, man tänker att det är en så stor nöd på just de här sakerna. Vi människor vet inte så mycket egentligen vad som försiggår. Nej. Man får ju höra att det är mycket som sker men ändå egentligen inte så mycket. Nej. De är inte så upplysta om så mycket sånt. Nej. Och speciellt när det kommer till flickor. Mm. Faktiskt måste jag säga. Det är någonting när man tänker efter nu. Bara, man får alltid höra typ med pojkar som kommer i fel gäng och börjar med droger men inte så mycket flickor. Nej. Men flickorna är lika utsatta och de kommer ofta också i gäng. Mm. Men många lever ofta isolerade ensamma också. Så att vi behöver nå till dem. Och jag tror att vi kommer starta flera hem här nu. Och både för flickor och också för pojkar. Mm. Men vi har en dröm att kunna ha 10 sådana här hem i Sverige. Då, med olika platser. Där folk, jag har sett det här i Ryssland. Jag har jobbat i många år i Ryssland. Och där har vi ser det här för vi har över 200 såna här rehabplatser i Sibirien. Ja. Och titta på alla som har fällts i Ryssland. Det är ju 70-80% av alla våra pastorer är för detta missbrukare. Mm. Och när jag kom dit så jag mötte dem på fängelsen. Jag såg dem satt där med sina avklippta huvuden och fångkläder. Och nu när jag möter dem så kommer de med en ny bil och möter dem på flygplatsen. Och säger Jesus för jag har familj, jag har barn. Och jag är pastor nu här och bara jag ser den här förvandlade liven då. Du har fått bevittna det verkligen. Ja, verkligen. Alltså. Wow. Verkligen. Ja, men jag är så tacksam att Jesus skickade dig till Sverige också. Ja. I det här också, att vi kan få se det här också. Till. Ja, verkligen. Amen. Tack Jesus. Och så har vi fått vara med och hjälpa till här på Vision Sverige. Och det tycker vi också är väldigt roligt. Ja. Väldigt härlig tv-kanal som kommer ut nu. Jag tänkte vi ska prata lite grann om det också. Mm. Tänkte jag på själva den här effekten. Vad tror du Vision Sverige? Vi firar ju nu, vi går in, vi har en 6 års liksom där vi firar TV-Vision Sverige. Ja. Vad tänker du om just det här med vilken effekten som TV-Vision Sverige har i Sverige? Jo, men jag tror speciellt nu då, när vi har haft pandemin här, så har ju, jag tittar själv varje dag på Vision Sverige. Mm. Jag har den på min TV hemma och kan sätta på den. Jag har den inte på nätet, jag har den på TV-kanal. Ja. Den går ju ut på Kanal Plus och någon av de här vi har satt eller vad precis, det är så mycket olika kanaler. Jag håller inte koll på allt. Jag kan titta på den på min tv och jag tycker det, för jag kommer ihåg, jag växte upp i Sverige när det inte fanns kristen tv. Det fanns inte ens gudstjänster på tv. Mm. Utan all kristet var bannlyst på eten. Mm. Och det var ju statskontroll, så det var ingen som släppte in. Jag minns först om man kunde titta på en tv-gudstjänst, men nu kan jag titta på kristen tv 24 timmar om dygnet. Wow. Vilket är helt fantastiskt. Mm. Så jag tror att kristen TV har ett budskap. Det är många som inte kanske går till kyrkan, men de kan slå på kanalen. Mm. De kan slå på här, de kan möta Jesus på TV. Mm. Och precis som du sa då, nu, och speciellt de som är riskgrupp och äldre. Ja. Som du sa, nu den här tiden specifikt. Liksom. Det tragiska nu, det är vi får ju mycket brev till Hart då. De skriver, jag har mött Jesus, men vart ska jag gå? Alla kyrkor är stängda, sa de.
Men då har vi, som den här tv-kanalen är ju faktiskt öppen. Mm. Den sänder ut tv varje dag, varje timme. Och när predikanten blir trött så tv-kanalen blir aldrig trött. Den fortsätter och spelar sitt spel. Och så jag tror ju på kristen, alltid tror på kristen tv. Mm. Jag har ju själv ett program här varje vecka som heter Urgammal tro i en modern tid. Och jag har fått möjlighet att vara programledare här också genom åren lite grann. Och tycker det är jätteroligt. Ja. Nu är vi så engagerade med här så jag kan inte vara lika mycket nu. Men jag är så glad för det. Och i somras hade vi den här kampanjen där fanns hopp. Där jag vet inte hur många predikanter som var här och predikade. Ja, det var jättemånga. Tre varje kväll hela sommaren nästan. Mm. Eller en hel månad var det tror jag. Ja, det var fantastiskt. Och nu över julen var jag med lite grann också hjälpte till. Så att jag tycker det är jätteroligt med tv. Och jag gillar verkligen teamet här och Guardat speciellt då, som är från Norge som man jobbar mycket med. Och tacka Gud för att de kom till Sverige också. Ja, amen. Det är en fin missionär från Norge vi har fått hit. Faktiskt, det är det. Nej, det är så tacksamt att vi får vara här och vi får att man får ta del av det, verkligen. Jag känner samma sak också. När jag tänker på Television Sverige, jag tänker från början lite grann när vi började liksom och så. Och man kan ändå se också stegvis hur saker och ting liksom har förvandlats, hur det etablerades mer, hur det liksom började nå ut mer på olika sätt. Men också det så har det varit många människor som har liksom, när man fått tillbaka brev eller meddelandet som liksom, just de här människorna tycker jag är så speciellt när de nyinkomna som har kommit in till Sverige och som hör av sig och liksom, lite halvsvenska och lite halv någonting annat liksom. Men de skriver in och man förstår ju ändå vad de säger, men att de upplevde någonting, de upplevde en värme i kroppen eller de kände att smärta gick bort när du bad eller de upplevde, jag såg Jesus i en syn efter att jag såg på det här programmet eller en dröm efter att jag såg på det här programmet och många sådana här liksom sådana grejer och det för mig det blir så värt det. Det blir så värt det. Ibland kan man tänka, du vet, vi gör det vi gör liksom, men man tänker hur många är det som verkligen blir berörda, hur når det ut till, men så får man just såna här människor som hör av sig tillbaka. Det var någon också som sa som hade muslims bakgrund. Det har varit några stycken såna, men som jag kommer ihåg nu i alla fall bara så där, så var det en som hade muslims bakgrund som hade sett på programmet, upplevt liksom någonting, liksom Guds närvaro då, men sa ja till Jesus och beslutade sig typ att hon vill börja söka Gud nu och liksom vill börja läsa Bibeln och mycket sådana grejer. Men det är fantastiskt att få se. Men sen också många fantastiska härliga tittare som alltid är med och kollar på programmet och är med oss som alltid också som är med där och vi får nå ut också till själva Kristi kropp också som redan känner Jesus men uppmuntrande ord eller att ni kommer in och bara ger ett färskt manna från himlen. Det har varit så fantastiskt de här 6 åren och vi ser fram emot så många, många år till där Jesus ska få göra mer. Ja, absolut. Nej, men jag tror att kristen tv har kommit för att stanna. Och jag tror det är, men också, samtidigt känner det viktigt att man är med och stöttar och att Kristi kropp säger att det är ett redskap vi har fått i Sverige nu så vi måste vara rädda om för det är inte gratis det här och det kostar pengar och det kostar förbön och att man inte tar det för givet att vi har kristen tv för det kan också släckas ner på en sekund så är det. Ja, just det, så är det. Det är därför det är så viktigt med att ha våra givare, våra partners som är med, som alltid är så trogna och alltid är med. Och vill bara först också ta den tiden att tacka alla våra partners som redan sänder in sina gåvor, som alltid redan står med oss. Att ni faktiskt står med oss här på Television Sverige, att vi gör det här tillsammans. Som Carl Gustav pratade om lite grann innan, om att Kristi kropp får göra någonting tillsammans. Det är likadant med det här också. Ingen ministry eller tjänstegåva var någonting för att du ska ha det, för att det ska vara ditt. Utan det är för Kristi kropp och det är tillsammans för Guds härlighet. For the glory of God, som man säger på engelska. Och jag tänker verkligen på det. Jag är så tacksamma för er och vi ber för er här på Television Sverige. Och tacksamma för alla era gåvor och alla ni som sänder in era gåvor, om det är några nya parter som vill sända in och känner att jag vill också vara med, jag vill också stå tillsammans med Television Sverige, så kan det komma upp ett sånt här swish-nummer tror jag nu på själva skärmen, eller om du är i Norge så kommer det upp ett sånt här VIPS-nummer, så kan du sända in din gåva där. Och jag tror att vi kan göra så här, vi kan gå till en lovsång och så kan det komma upp under själva lovsången där också, så har du lite mer tid på dig.
Amen. Yes, vi fortsätter och vi pratar här lite grann. Och vi pratar om det, är så häftigt att se Sebastian Saxet, ja. Eller hur? Ja, man blir bara så glad tycker jag när man hör honom stå där i en kyrka, i en stadskyrka, fullsmockad med människor. Wow. Jag har haft möjlighet att följa honom ett par år nu och se den ena tältet, 4000 människor samlas. Vi är uppe i norra Finland, det är fullt hus. Mm. Vi har varit från norr till söder i Sverige och fram och tillbaka. Och se alla dessa ungdomar, jag tänker bara på mötet. Jag minns när jag satt hemma i soffan och tittade, jag brukar göra det ibland och titta på tv. Och en lördag morgon, väldigt sällan hemma, men då satt jag och tittade på God morgon Sverige, TV4. Och så sitter Sebastian där och jag visste ännu inte vem han var, jag visste inte ens vem han var. Nej. Jag är inte liksom uppfödd i den världen. Nej. Utan så säger programmet Jesper, som han heter då, Sebastian, du var här för 3 år sedan, fylld med hat, hatade alla. Oj. Så jag kommer ihåg det att det fanns 2 krismöten i Reinfeldts regering om Sebastian, hur man skulle få stopp på honom. Oj. Han var så hotfull och hade en sån otroligt tufft liv. Och, så att man var orolig för att han inspirerade ungdomar till att begå brott. Förstår. Själv satt han inne också. Han hade problem med narkotika. Men var väldigt populär i rapmusiken då. Mm. Hiphopmusiken. Och så säger han bara rakt. Ja, men jag har mött Jesus. Och när han säger det så bara känner jag får gåshud liksom. Wow. Jag har mött Jesus Kristus, jag har blivit frälst, mött honom. Och nu ska det komma kärlek till Sverige. Wow. Det ska komma kärlek till förorten, det ska komma kärlek till där och där. Wow. Och jag bara fick rysningar. Mm. Och jag fick känslan av att nu har Gud, håller Gud sig på ett nytt redskap. Mm. Och jag tänkte bara, jag skulle vilja träffa honom. Och så bara ringde han mig en dag. Och så kom han hem till mig och vi satt och pratade. Och så våra hjärtan bara smälte ihop. Sen. Wow. Sen har vi jobbat ihop. Jätteroligt för att hjälpa till. Och, men då... På söndagen efter så ska han vara i Smyna kyrkan i Göteborg. En kyrka som jag har varit i mycket när jag var ung och jag åkte därifrån ut på fältet. Och det var mitt så att säga, utsända kyrka kan man säga när jag var ung då, på 70-talet. Och så berättade pastorn för mig, Urban Ringbäck, att när han skulle ha Sebastian på söndagskvällen då. Så kyrkan rymmer ju 1200. Så ser han bara... Hur den ena spårvagnen efter den andra bara öppnar sig. Och ut bara väldigt med ungdomar. Oj. Som aldrig har varit i en kyrka förut. Oj. Den ena spårvagnen efter den andra. Så kyrkan fylldes ju på nolltid. Man hade 2200 i kyrkan. Alla biutrymmen var fyllda. Folk fick gå hem och kom inte in i kyrkan. Och jag såg det här mötet på video då. Eller på nätet. Och jag måste säga att jag var helt chockad va. Att här kommer det någonting nytt som inte vi har sett tidigare, som inte vi har fått vara med om tidigare. Wow. Och som vi har drömt om alla våra liv. De flesta predikanter vet du, når ju bara till kyrkväggen. Va? Men här var en som nådde liksom ut i förorterna. Wow. Han nådde längre ut. Är det här vad du skulle kunna kalla väckelse eller hur? Ja, jag tror det. Ja. Ja. Det är en modern väckelse. Mm. Nu är det inte bara Sebastian, som, utan det sker över hela samhället. Jag tror ju att vi måste ner liksom till Fittja, Alby. Vi måste komma ut i Tensta, Rinkeby. Vi måste komma till de här platserna uppe nere i Göteborg som ingen åker till, som ingen vill vara. Där måste evangeliet komma in. Wow. Och jag tror det som sker i Sverige nu, det är väldigt, väldigt, väldigt härligt. Och det är väldigt, väldigt positivt. Det är inte fullkomligt, men det är viktigt. Jag tror faktiskt att det är begynnelse av någonting stort vi håller på och skåda som begynnelse våndag. Nu kommer coronan här och stoppar det mycket, men corona kan inte stoppa väckelse. Bara som Sebastian gör ju en podd då, som kommer varje vecka, ja, som kan rekommendera alla att lyssna på. Mm. Han möter olika personer i Sverige. Det är inte bara att han predikar, utan han intervjuar människor. Och den har nu lyssnat på 1,6 miljoner lyssningar, den podden. Jag kommer varje vecka. Han har ett tv-program där, som vi gör tillsammans ibland också. Som över 500 000 människor har tittat på. Wow. Hans musik har haft 4,2 miljoner lyssningar på ett år. Så att det är någonting som når längre än vad kyrkan är. Ja. Och jag tycker det är så hälsosamt.
Och man ser att det verkligen sånt, att det verkligen finns ett sånt rop och behov av det. Mm. Eftersom att det är så många som ger respons på det. Mm. Även om de kanske inte säger någonting, men du ser ju ändå, du ser ju de här visningarna och allt att det finns ju. Det är, det här, det är någonting människor längtar efter. Ja. Och jag tror speciellt när de kan se honom, som till och med TV4 eller vad det var som du sa. Mm. Se honom 3 år innan, fylld av hat. Se honom liksom, alltså, och kommer dit och en helt annan person, och då måste han ju berätta vad det är som har hänt. Mm. Och hur många fler såna här, alltså Sebastian Staxits det finns som har fått möta Jesus nu. Vi pratar om det, det har varit många i den här vågen också som har fått kommit med och också blivit berörda av såna här killar och tjejer som har varit i såna här förflutna och fått också liksom fått kommit med och se. Jag tror att det är så viktigt när man får se någon ifrån sin egen liksom, om man kan man säga krets då, folkgrupp eller jo, folkkrets. Men det blir ju ett vittnesbörd, va, att att någon möter det, är som Paulus, Saulus av Tarsus, han var ju en förföljare, han var en våldsverkare. Mm. En våldets man, va. Skulle kunna vara en kille som levt i någonstans i något ställe här i Stockholm, va, och bara gjort livet surt för alla, va. Och så bara helt plötsligt sitter han som en ängel, va. Jag har mött Jesus, jag älskar alla. Mm. Och han var inte ens trodd. Innan han kom till kyrkan tror de att, nej. Och det kan jag tycka liksom, vi borde lära oss någon gång att när de här människorna kommer och säger, oj, som jag har kommit till Sibirien en gång och så berättar pastorn för mig att han blev frälst. Mm. Så han var narkoman, han var riktigt dåligt illa ute i droger då. Jag har sett bilder hur han såg ut när han kom ut ur fängelset. Han hade gått på narkotika många år och det var bara skinn och ben. Mm. Han fick liksom bära ut honom, han hade ingen kraft kvar. Ja. Han är dålig. Och så kom han hem och så gifte han sig och så fick han barn och så sa han, gick han till kyrkan, så vi måste öppna våra kyrkor för de här som har det svårt. Mm. Och så sa pastorn, nej, men det kan vi inte göra. Så kommer ju urinera på mattorna här och smutsa ner och så med sina, de luktar ju illa dessutom. Mm. Kan vi inte ha i kyrkan? Och gick han hem och sa, så de vill inte ha sådana som mig i kyrkan. Wow. Så då sa han, vi startade ett rehab hemma i vardagsrummet. Mm. Så han tog dit 4 killar, för vilken chock, hon skulle ha barn och gravid. Och så satt det 4 killar som skulle bo där då i huset. I lägenheten, inte vanlig lägenhet. Så han började att hjälpa dem. Så blev de fria. Han själv hade varit under ordning. Och idag när jag var där nu för ett tag sedan, nu är församlingen 2000 medlemmar. Man har en egen kyrka. Den som började i hans vardagsrum. Ja, precis. Det började vardagsrum. Wow. 70% är för detta missbrukare. Och, så det är en helt ny församlingskonstellation som jag tycker är helt grymt. Jag tänker du får, alltså, det blir så för you can meet your kind. Alltså, du kan möta typ din sort eller vad man ska säga. Ja. Liksom. Ja. Det är samma sak som typ, när jag kanske pratar med min folkgrupp. Du vet, vi kan nå ut varandra på ett annat sätt. Vi förstår varandra, vi har språket och så här. Och sen är det människor som kommer från en sån här bakgrund också. De förstår ju också varandra på ett annat sätt. Absolut. Jag ibland när jag är med Sebastian, vi tar på fängelse, jag förstår inte riktigt vad han säger. Mm. För han har en helt annan dialekt. Och jag tänker, vad är det? Men han kommer därifrån, va? Och de förstår honom. Ja, liksom. De förstår honom. De bara lyfter sina händer när han kom. Sebastian, välkommen hit. Det var din musik som fick hit oss, hjälp oss ut härifrån nu. Så det är lite roligt att se det. Jag tycker det är fantastiskt, fantastiskt att se. Att svensken håller på att röra sig av evangeliet. Wow. Och så kan man ju, du måste gå upp i högre skikten. Men jag tänker, Gud tänker aldrig skikt. Mm. Han tänker människor som är hungriga, törstiga. Vad menas med det då, i skikt då? Ja, alltså högre nivåer i samhället. Mm-hmm. Att de som är lite förnämare, finare kanske förstår, då. Men även Paulus sa på Paulus att det var inte många förnämlig släkt som Gud utvalde. Mm. Utan han tog dem här. Wow. Och jag har ju sett det här i Ryssland, jag har varit och predikat, att det har inte varit märkvärdiga människor, jag har varit slagna människor. Jag minns en gång när jag var ute i Sibirien och hade en kampanj och många hade blivit frälsta. Och så tänkte jag, vi måste starta en kyrka, här finns ingen församling. Och så tittade jag runt omkring, det fanns ju inte en. Och så fick jag se en kille som sa, Jesus, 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 Jesus. Mm. Och jag tänkte, han kan ju inte bli pastor. Mm. Så sa jag ju, den enda vi har. Det fanns ingen annan. Wow. Och då blev det han som blev pastor. Okay. Och idag så har han en församling på 2000 medlemmar. Oj, oj, oj. Startat 20 församlingar. Så att Gud tar det som ingenting är, va? Ja. Och Gud förvandlar människors liv på det sättet. Mm. Och det gillar jag. Det kan jag kan se Gud i detta. Så
den kommande ledarna i Sverige idag, andliga ledarna till exempel, pastorer, de kanske sitter på Hall och de sitter på Kåken nu. Förstår du? Men om några år, när de kommer ut och de blir frälsta och de möter Jesus, vänta ska du få se, det kommer bli fantastiskt att se vad som kommer att ske. Jag är helt övertygad om det. Så fantastiskt, vilken grej. Ja. Det känns nästan som lite så här profetiskt i det hela också, när du säger det också, att det är så många som inte ens vet liksom, än, och som kommer ge sina liv, och de kommer vara framtida ledarna. Ja. Wow. Och nästa generation programledare här på Vision Sverige kanske kommer direkt från fängelsen och kommer sitta här och leda tv-program. Wow. De kommer vara pastorer, de kommer vara evangelister, de kommer ha fina jobb i samhället, de kommer sitta i riksdagen. De kommer sitta, alltså Gud kommer resa Jesus, upp ska vi se. Ett folkslag som ingen hade räknat med, som ingen hade tänkt på, men Gud visste vad de var. Wow. Det var de här brutna strålarna, det var de här rykande vekarna som skulle utsläckas, som kanske hade bara en dos till och så hade varit borta med narkotika och de hade dött, men så kommer Gud in i deras liv. Mm. Och då tänker jag på det här bibeln som jag tänkte på förra sommaren väldigt mycket. Han drog mig upp ur fördärvets grop. Det är det som kommer att ske. Amen. Tänker Carl Gustav, innan vi går till en lovsång, skulle vilja be för folk som tittar på programmet just nu, som kanske som har lite svårt med just det här liksom addictions, beroende liksom och så vidare. Vi kan be för dem. Bara om det är någon som kollar. Så vi kommer in, även om du skickar in någonting så kommer vi inte läsa upp ditt namn. Men jag tänker bara vi tar en kort bön nu över dem. Var du än är någonstans och du sitter så är Jesus nära dig nu. Han finns vid din sida. Han vill hjälpa dig. Han vill komma in i ditt liv. Det finns ett telefonnummer i Bibeln och det är 5015. Det är psalm 50, vers 15. Det står, åkalla mig i nöden så ska jag hjälpa dig och ska du prisa mig. Så vad du än behöver hjälp, om du har drogmissbruk, om du har narkotikamissbruk, om du har psykisk ohälsa, du kämpar med ångest varje dag, den här corona håller på att äta sönder, du är bara dödstrött på allt liv du lever nu och du har ingen gemenskap med människor, du är ensam. Han kommer till dig precis just nu. Så Jesus, jag bara tackar dig att du kommer till varenda lyssnare, varenda person som nu lyssnar, som kämpar med droger, som kämpar med oro, ångest och som behöver hjälp. Jesus, du är våran hjälp och det står att till dig ska vi sätta vårt hopp, ska folken sätta sitt hopp. Och vi sätter vårt hopp till dig, Herre. Och jag ber nu för varje person där ute som sitter vid sin dator eller vid tv-apparaten. Lyft dem just nu i Jesu Kristi namn. Du kanske slår på tvn precis nu. Då är han där för dig. Och han kommer till dig nu och han förvandlar ditt liv. Gud välsigna dig. Amen, amen. Amen. Tack amen. Jesus, tack Jesus verkligen. Mm. Jag upplever verkligen också sen medan du bad nu också om att jag tror att vi kommer få kliva in i en tid också när det kommer till lovsången. Det kommer vara ett nytt sound av lovsången av de här brutna människorna. Mm. Men också människorna som, kanske du som tittar just nu på programmet. Att jag tänkte på, bara fick bilden på framför Paulus och Silas i fängelset där. När de lovsjöng sig utifrån alla de här kedjorna. Kedjor, ja, det var det det var. De lovsjöng sig bort ifrån dem och utifrån dem. Och jag tror att det kan få vara någonting att vi kan få kliva in. Det kommer få ett nytt sound i våran lovsång. Och du som tittar här också, att vi kan få lovsjunga dig ut ifrån. Många gånger har det varit så i mitt eget liv. Att många gånger har jag fått lovsjunga mig ut ifrån saker och ting. Men jag kände verkligen, jag upplevde bara att det kommer komma en ny sound i lovsången. Medan du bad här. Men vet du vad, nu gör vi så här. Vi går till en lovsång. Och i lovsången, lyft dina händer. Ge dig hand till Gud i lovsången. Och speciellt du nu som var med i den här bönen. Vad ger dig här i lovsången? Jag tror verkligen att den helige ande kommer beröra vid dig då. Yes, då är vi tillbaka. Och vi pratar lite grann här i pausen också. Så pratar vi lite grann om Guds nåd. Mm. Det är den som verkar i oss. Det är den som drar i oss. Det är den som förvandlar våra liv. Mm. Och vi pratar om det på mitt språk. Så betyder, alltså säger man nåd. Det är egentligen att man, det är som att man. Det betyder egentligen när man tycker synd om någon. Ja. Vi har ett ord som är så, men det är inte riktigt nåd, men det menas som nåden. Och typ att Gud ser ner, när man ser ner på någon, man ser att man, liksom, man tycker synd om den här personen. Ja. Och då fick du någonting där. Ja, jag tänkte att ofta så, när man ser ner på människor, om han är sån, om man ser ner på den, så gör vi nästan för att trycka ner människor. Mm. Men när Gud ser ner på någon, då gör han för att han ska lyfta upp den människan. Så han tittar ner i mörkret för att lyfta. Ur fördärvets grop. Mm. Men vi ofta, ja, man, han förtjänade det liksom. Han är inte värd någonting annat. Han har förtjänat det här. Och som någon påpekade också här, att det är inte bara människor med droger som är nere i botten idag, utan det är vanliga människor. Det är
det är människor på Djursholm här i Stockholm det, som har fina jobb. Och, jag satt på, följde en person här bara för ett tag som jättefin person. Man tittar och kan tro att wow, han har allt, han har alla pengar i världen. Men han hade hållit på med barnpornografi till exempel va, och var slagen av det liksom. Och hade begär efter sådana saker. Och jag tänker ibland när man tittar på människorna, de kanske har fin slips, de har krokodilskor och kavajer. Men på insidan, titta bara i Hollywood, alla filmstjärnor idag. Så jag åkte förbi där en gång och så berättade liksom den här guiden då att ja, han skilde sig då och det gick sönder. Hans äktenskap har pajat och han går på droger nu. Och borde jättefina hus som kostar miljoner. Man kan tänka sig att de ska må jättebra. De ska må jättebra. Ja. Han har alla pengar i världen. Ja. Men min bibel säger, och den står fortfarande kvar, att vad hjälper det? Ja, en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ. Wow. Och där, wow, så starkt. Och vet jag, för många år sedan, det låter lite barockt, men jag jobbade som begravningsentreprenör några år. För vi hade lite inkomster så jag jobbade lite extra. Och så var det en församlingsmedlem som dog i församlingen. Och jag skulle åka till sjukhuset och hämta honom och lägga honom i kistan. Alltså den här processen var, det var väldigt speciellt. Och jag kom in i det här kylrummet där jag såg jag bara massa fötter så här. Och så låg det lakan på så här. Jag glömmer aldrig vilket var otroligt. Och så var det iskallt där inne. Och stängde dörren där. Stängdes in där tillsammans med 8 döda människor. Speciellt. Skulle leta reda på den här brodern var han låg med. Ja, väldigt speciellt va. Och det slog mig. När vi dör. Du får ingenting med dig. Ringarna var avtagna. Guldet var borta. Kläderna var borta. Wow. Allt vad du ägde fanns inte kvar. Ingenting. Du bara låg helt naken med ett lakan på dig. Och en bricka med ditt födelsenummer. Det är allt vad du är i mänskliga ögon. Det finns inget kvar av dig. Allt du har tjänat, allt du har förtjänat, det är bara borta. Och så minns jag. Och jag började lyfta. Och så tittade jag på en person och sa, oj. Det var den rikaste mannen i den stan. Han ägde Volkswagen, han ägde trävaruaffären, han ägde allting. Men nu var han död. Hade ingenting. Och ingenting av det han hade. Alla fastigheter han ägde i stan. Han var största fastighetsägaren. Han låg där. Jämte honom låg den där brodern i vår församling. Och jag stod bara några sekunder och såg bägge ansiktena döda som låg där. Och så såg jag bara en sak. Ett stort leende på den här frälsta brodern. Jag bara såg, han hade dött i glädje. Han var rik. Han var i himlen. Han var hos Jesus. Den andra hade inte kunnat, han var, jag vet inte hur det var, men man bara såg smärtan i hans ansikte. Men det var en människa som hade mött Jesus. Och när han dog så var han rik, han gick till himlen. Wow. Och jag tänker ibland, vi börjar lära oss det att guld och silver, det är kul för en tid, men det kan inte köpa frälsning. Man kan inte, jag har en predikan som heter 7 saker som är viktigare än silver och guld. För det står i Bibeln att det finns 7 saker i Bibeln som är viktigare än silver och guld. Och när man tänker på det att ett gott namn till exempel är mer värt än silver. En god hustru är mer värt än silver och guld. Att vara hjälp av min hela värld med förlorad din själ. En själ är viktigare. Blodet är viktigare. Inte med guld och silver friköp, utan med Jesu Kristi dyrbara blod. Så smäleken, att lida för Kristus är viktigare än silver och guld. Står Moses, han valde smäleken med Guds folk. Att vara lite förföljd. Att betala ett pris för att han följde sin tro. Istället för att Egyptens skatter. Men när han gick ut ur Egypten så hade han Egyptens skatter med sig i alla fall. Så han valde att gå med Gud. Han valde att betala priset. Ibland så tänker jag så här, jag kan förlora, om jag går till kyrkan då förlorar jag min affärsrörelse och så vidare. Men nej, det finns någonting. Och jag har ju mött människor som har fått betala ett högt pris för sin tro. Men så mycket glädje det finns i detta. Att ha kvar när livet är slut. Renheten, högheten. Och Jesus. Och följa honom. Det betyder väldigt mycket. Amen. Det här är så starkt. Jag tänker bara just det här, det som du fick se också. Just med de här två ansiktena liksom. Det är verkligen så. Jag tror att verkligen Gud verkligen ville visa. Att du också kan fortsätta berätta det här för alla oss också. Som Det var en bild som alltid har följt mig alla år. Jag har
talat om det många gånger när vi har predikat också. Det är kanske lite barockt, men det är ändå, det är ett otroligt vittnesbörd för mig. Mm, det är det. Att livet, alltså, tänk dig så här, om 150 år, ingen kommer att fråga dig, vilken klänning hade du? Vilket märke hade du på skorna? Menar du det? Vilken bil åkte han i? Ja. Var det en Saab eller var det en Volvo? Nej, det är ingen som bryr sig om det. Mm. Men vad gjorde du med Gud, med ditt liv? Följde du Gud? Ärade du Gud? Wow. Det är det som människor kommer. Wow. Han var en man som levde i integritet. Och, amen. Så livet är ju inte bara skoj, utan det är allvarligt också. Mm. Mm. Och ju äldre man blir, så kan jag känna som att det skalas av det där som var viktigt kanske för 20 år, så det är inte viktigt lika viktigt än. Utan för mig nu, det viktigaste är att människor ska få möta Gud. Amen. Det är därför vi har den här kanalen till exempel. Du som lyssnar på kanalen här, det är viktigt att du är med och stöttar den här kanalen. Och ge vad du kan också av ditt ekonomiska. Mm. För det du investerar i evigheten, det har mer med sig än om du köper en ny par skor. Det är viktigt att vi ska ha skor också. Jag har bra skor på mig, inte det. Men det är också viktigt att vi investerar och ger våra liv till det som finns med. Mm. Och sen så märker man det också i många sådana här saker och ting som du pratade om, att Moses gick ju ändå ut sen med Egyptens skatter liksom. Ja. Och det är någonting jag har märkt också, för vissa kanske tror men om vi ska följa Gud, då måste vi göra så, har man allt det här och det här. Ja. Kanske till en början. Ja. Kanske om det är din Gud, om man säger så, i början. Men sen har jag märkt hur Gud ändå, han förser dig och du, alltså mig ska inget, Herren är min herde och mig ska inget fattas. Ja, det får man verkligen se. Ja, verkligen. Det är ett av Guds löften. Ja, men så är det. Vet du? Och jag tror att jag har sett genom livet att de som ger till Gud, offrar till Gud, blir aldrig fattiga i slutet av livet. Utan jag har sett det, jag har många exempel. Jag har sett hur de har tagit sitt tionde, lagt i små kuvert och offrat till Gud varje månad. Inte bara en gång, utan varje månad, många år. Mm. Men i slutet av hans liv så ser man välsignade, trädet är välsignat, det finns frukt på trädet. Wow. Och därför tror jag att man är också en givare som kristen. Att man inte bara lever för sig själv. Utan man tar också av sig det man har fått av Gud och ger till andra. Amen. Amen. Ja, amen. Verkligen så. Tack Gud för det här ordet. Jag tror verkligen att det är ett ord från himlen ikväll till oss allihopa. Mm. Som uppmuntrar oss verkligen allihopa. Och du också där hemma. Vi vill också ge dig den möjligheten ikväll, säger jag faktiskt. Om du ikväll, vi har sagt det en gång tidigare. Om du ikväll känner att du vill stå med oss här på Television Sverige. Du vill så in din gåva. Du vill vara med oss i det här. Så kommer också nu det här VIP-numret komma upp. Och om du är Norge. Och Swish-numret i Sverige. Så kan du så in din gåva i det här också. Men vi vill verkligen också inte bara göra det till en grej att du ska så in här i kanalen, helt ärligt talat. Det handlar om verkligen i din livsstil, i din vandring med Herren. För det är där du kommer få se din välsignelser. Mm. Det är där du kommer få se verkligen vem Gud. Helt ärligt talat, i mitt eget liv så får man se bara i allting, vad man än gör. Mm. Det, ibland handlar det inte ens, du får rätta mig om jag har fel, men ibland handlar det inte ens om pengar bara alltid. Mm. Att vara en givare. Ibland handlar det inte bara om pengar, det är klart att det är en stor del, det är något som vi ger. Men samtidigt så handlar det också om i din personlighet, i vad du gör, i din tid, i allt vad du kan göra, i allt vad du kan lägga ner för Herren. Och så får vi se. Vi har sett på det här barmhärtighetshuset jag pratade om förut, hur folk kommer och säger jag är elektriker, jag kan hjälpa till där, och så ger man oss sin tid. Jag tror att man ger sin tid till Gud. Ja. Man kan ge ett gott råd till någon. Ja. Man kan ge kärlek till människor. Ja. Det är inte alltid bara pengar. Utan det är också, det är ett livsstil. Mm. Är utgivande. Så det är viktigt det här med att man har ett utflöde. Precis som Döda havet. Det har inget utflöde, därför är havet dött. Mm. Men Genesaret har både inflöde och utflöde. I Bibeln. Mm. De där två sjöarna. Och det är ett bra bild på att när du också får in, så ger du ut. Mm, och du är en sån kanal. Amen, amen, amen. Ja, det är verkligen någonting som vi ber om mer, om att Herren verkligen ska få verka oss. Men jag tänkte innan här, vi avslutar här i Stockholm, vi ska gå över till Göteborg. Göteborg, ja. Vår älskade broder. Ja, till kollegorna där nere. Ja. Donald. Donald Bergagård. Ja. Du signar Donald. Du är min hjälte. Så tänkte jag att jag såg ett böneämne som jag kände bara stack ut här för mig. Det är Monica Taikon som skrev så här, jag vet vem de är. Jag tänkte vi kan ta det nu när du är med oss här också, Carl Gustav. Om vi skulle kunna be för hennes svärdotter.
Vi har ungefär bara en minut på oss max. Om vi kan be för hennes svärdotter en kort bara minut där, som delar just nu med cancer och behöver bli frisk. Herre, vi bara ber i Jesu Kristi namn. Vi bara talar liv över hennes kropp. Och vi bryter cancer i Jesu Kristi namn. Vi talar det, hälsa och liv utifrån korset. Från Jesaja 53, att genom dina sår har vi blivit hela. Så vi välsignar henne. Och vi talar liv över hennes kropp. Att inte död ska förstöra hennes kropp och cancer ska förstöra hennes kropp, utan livets ande ska göra hennes dödliga kropp levande. I ett Romarbrevet 8:11. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. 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 Tack så mycket, Carl-Gustav, att du var här. Jag var så glad att vara här med er. Det var länge sedan jag var här i studion. Så glad att vara tillbaka med er allihopa. Men nu gör vi så här att vi går till en lovsång. Sen så hoppar ni över direkt till våra kollegor i Göteborg. Your body, blood you shed for me. This is how I fight my battle. Då säger vi välkommen till er allesammans här från Göteborg, ifrån Vision Sverige Göteborgsstudion som tar över från Stockholm. Vi säger ett hjärtligt tack till er ifrån Stockholm för den stunden ni har gett oss här, och vi ska försöka att bygga vidare på vad ni har byggt redan. Vi gläds åt att ha gäster, intressanta gäster ska jag säga, här i studion ikväll. Vi har nämligen besök av vänner ifrån Linnéakyrkan, en församling här i Göteborg. Och dess pastor Jakob Orlenius ska vi möta, och hans medarbetare pastor Lovisa Tolerud. Och så har vi vad jag kallar för husbandet från Linnéhuset med oss här, eller lovsångsteamet, vad ni nu vill kalla dem. Men de ska börja nu här och sjunga för oss, och sen ska vi prata lite grann om Linnéhuset och vad Gud gör i Göteborg. Men nu går vi över till sången. Varsågoda. Då har jag glädjen att få hälsa Jakob välkommen. Roligt att du kunde vara med här ikväll. Fantastiskt. Väldigt fint. Och du är från Linnéakyrkan här i Göteborg. Det är inte långt härifrån då? Nej, det är faktiskt bara en bit uppåt gatan här. Ja. Ifrån studion. Ett stenkast ifrån studion. Ni är den församling som är närmast Vision Sverige. Ja. Kan man säga. Kan man nog säga, i alla fall frikyrka. Ja. Mm. Och ni är en fristående kyrka, 6 år gammal ungefär. Ja. Linnéakyrkan, jag var ju med när den köptes en gång i tiden här på 70-talet då. Mm. Ja, och ganska billigt fick de den också. Nu är den ju värd många gånger mer. Men i alla fall, en historisk kyrka. Har stor historia bakom sig. Och ni tog det namnet när ni startade församlingen. Ganska naturligt. Va? Ganska naturligt. Den heter ju, alltid hetat Linnéakyrkan. Ja. Linnéhuset förstås. Ja. Det kände vi också till. Det var ju en speciell utåtriktad verksamhet mot rusmissbrukare. Eller vad säger man? Ja, i alla fall.
Och den verksamheten fortsätter förstås. Det är klart. Borde göra i alla församlingar. Så är det. Intressant, Jakob, att träffa dig. Jag tror aldrig att vi har mötts förut. Så att, och många här tittare, både i Göteborg och runt om i hela Skandinavien, vet ju inte riktigt vem du är. Men ni har, eller du har, predikningar och ni från församlingen varje söndag på Vision Sverige. Ja, så är det. Klockan nio på morgonen. Så sänds den. Ja. Mm. Ni är först ut, så att säga. Först ut. Ja. Alltid redo. Alltid redo. Jajamän. Bra. Nu, Jakob, jag tänker på då din bakgrund. Det är alltid intressant att höra. Mm. Var kommer du ifrån? Din uppväxt? När kom du till tro? Allt det här. Jag förstår efter vårt samtal att du är född i Ljungby. Din pappa var pastor eller evangelist? Jag är evangelist i Ljungby. Det var han. Det är spännande, eller? Så du har fått ärva det liksom? Ja, det har jag tagit ifrån honom rakt av. Det går igenom. Min farfar var också förkunnare och jobbade i pingstkyrkor i Småland och Dalum. Uppe, det är väl Västergötland det, va? Ja, nedan Falköping. Ja. Och mellan Falköping och Ulricehamn kanske? Ja, precis. Har du varit där också? Där vet jag inte om jag har varit. Men Ulricehamn har jag predikat i alla fall. Det är det närmsta ditåt i alla fall. Och det är inte så långt. Nej. Men du har således växt upp i en pastorsfamilj, man säger så. Evangelistfamilj. Ja, det här pappa läste till läkare, så vi flyttade till Göteborg 1980. Ja. Och då så började han studera till läkare här i Göteborg. Ja. Så då flyttade vi upp till Angered, bodde uppe i Hammarkullen i Sandeslätt. Så det. Ja. Så han lämnade den banan för att gå in i en annan bana för att hjälpa människor. Att hjälpa människor på ett annat sätt. Ja. Och det är inte dumt det. Nej, det finns många fina berättelser. Han har lagt sina händer på människor och bett i tyst. Även det? Ja, det är absolut. Vet du. Det är ju duktiga människor som både lägger sina händer i människor och på människor. Ja, det är helt riktigt. Huvudsaken är att de blir friska. Ja. Ja. Du kom till tro då ganska tidigt. Yes, tron har väl varit någonting som man lever med på det sättet när man växer upp i en kristen familj. Ja. Så alltså en reflektion över att Jesus är min vän, den har väl varit där sen barnsben. Ja. Man är ju uppvuxen med, speciellt kommer jag ihåg min mormor när hon bad, käre Jesus. Och tack Jesus, kära Jesus och tack Jesus. Ja. Det är ju någonting som man är uppvuxen med. Det åt man ju till frukost, middag och kvällsmat. Ja. Tack Jesus och kära Jesus. Det var mycket kära Jesus. Ja, det var det. Och ära var det Gud i höjden och pris, lov och ära. Ja. Och det är ju någonting som har levt där. Det finns en tacksamhet till att få vara där man är. Eftersom du säger det så kommer jag ihåg att jag läste en artikel i en... Ja, det var ett kapitel i en bok som... Jag tror han heter Carl Forsberg, en gammal pingstpredikant, skrev. Han berättade om en gammal kvinna som bodde ensam i ett litet hus i skogen någonstans i Sverige. Och så var det en kyrkvärd som brydde sig om henne, hjälpte henne med hugga ved och bära in vatten och lite sånt där. Och hon var så där varmt troende som sa, käre Jesus, tack käre Jesus, halleluja. Hon var så där naivt barnslig på ett rätt sätt då, för henne var det. Men han var inte van vid det ur sin bakgrund. Så han tyckte det var nästan lite vulgärt det där att vara på det sättet. Va? Man måste ju tänka på, sa han, att det är konungarnas konung och herrarnas herre. Man kan väl inte behandla Jesus med sådana där ord, utan det är en distans och en vördnad. Ja, det får vara hur du vill med det, sa hon. Men han är konungarnas konung, men han är min bror. Ja, eller hur? Halleluja, tack kär Jesus. Ja, då var det avfärdat. Ja. Så den som lever med sånt och hör det blir påverkad naturligtvis. Ja. Och det blev du. Men i allra högsta grad. Jesus var aldrig långt borta. Jesus var alltid nära. Ja. Och på den resan så var det ju naturligt att be. Så vi var på kristna läger och så där. Så fick uppleva Gud ganska tidigt. Men det som var det mest omvälvande för mig. När jag kan säga att men där så blev jag någon form av efterföljare till Jesus. Skulle jag referera till andedopet. Mm.
Så Jesus döper i helig ande, va? Ja, visst. Visst, så att när andedopet blev en erfarenhet, tungamålstalandet. Ja. Och jag refererar till min mormor igen, för vi var på Nyhem nämligen. Och mormor sitter uppe i våran husvagn. Och jag blir andedöpt på ett möte och springer upp till husvagnen. Och sen så sitter vi i husvagnen och talar i tungor tillsammans med denna äldre dam. Ja. Det var härligt. Då bubblar det på insidan. Ja, men det är bra. Ja, det är fint. Det kommer ju ovanifrån. Ja. Och som en sa i Jönköping i våra församlingar, så folk säger han att vi är överspända, och det är sant, vi är spända ovanifrån. Väldigt bra. Ja, väldigt bra. Ja. Men det som inte var bra, det var ju bra i och för sig. Jag förstörde min gula jeansjacka, ser du? För anden föll så starkt. Men det var det värt. Ja, det var det värt. Det var ju lite, tänkte väldigt mycket på det innan, men efteråt så tänkte jag inte så mycket på det. Jag ville ju inte att det skulle bli skitigt. Jag hade ju en erfarenhet där. Det var någon källare de hade på, långt tillbaka, där de hade tältet på vintern. Mm. Så hade de bön där på... Mm. Och jag kom från Pinskyrkan och Örebro och kom ner där. Och vi var ju tända. Jag var ju ung och evangelistisk och så vidare. Va? Så att... det var ju många som kom ner i bönerummet där, de hade inbjudit dem ner, och vi längtade, och vi ropade och bad. Man gjorde det för att tryckte folk på ryggen och ganska högljudda, och vaktmästarna kom och sa ja, men så vadå, vi är ju från Nyhem nu. Ja, men det, folk ska sova i husvagnar och tälten runt omkring, vi får inte gapa så högt. Bara förkunna utifrån sin livsstil eller vara på en vanlig arbetsplats, utan jag vill se människor bli lärjungar till Jesus. Och vad är då bästa platsen att göra det, tänkte jag? Ja. Ja, det är ju möjligheten att kunna få vara ibland människor som vill vara lärjungar till Jesus. Ja. Och de tänker att de borde finnas i kyrkan. Eller de borde tänka, ungefär som man tänker, jag är sjuk, då behöver jag gå till ett sjukhus. Ja. Och då tänker jag så här, att om det är någon som vill bli frälst, så borde de komma till en kyrka. Och då tänker jag att då är det bästa platsen att vara en kyrka. För de som vill bli frälsta borde ju vara där. Och de vill bli lärjungar till Jesus. Så låt mig gå till den platsen där möjligheten att se många människor bli frälsta. Och så på det sättet få träna dem att bli lärjungar. Så det var det som tände dig? Ja. Var därför du åkte till Kensington? Du hade hört om den? Ja, precis. Och den bibelskolan där? Ja, precis. Ja. Och det grundade sig egentligen väldigt mycket på den tiden. Och vi pratar nu då, den första gången som vi fick upp ögonen för, kanske 25 år sedan. Att det var väldigt mycket helande under och tecken. Ja. Och den kristen, den, alltså att våga tro att Gud är verksam idag på det sättet. Ja. Var det som attraherade sig. Men om det här är, för väldigt lite av det såg jag i mitt liv och i det sammanhang jag var. Mm. Och tänkte, vi måste få se det här. Vi måste få uppleva det här. Vi måste få höra, vad är det för en förkunnelse? Kommer den ifrån skriften? Och är den förkunnelsen så förlösande som människor får uppleva då det som du skulle helbreda görelse? Händer det där då? Ja. Så då landade vi där. Och med den nyfikenheten så började längtan efter att se människor bli frälsta. Mm. Som är det största miraklet. Absolut. Mm. Det är precis de tankarna som jag hade då på 15-talet i mina tonår. Mm. Vi läste i söndagsskolan om blinda fick syn, döv hörsel, och plötsligt står det Jesus samma idag. Just det. Igår, idag och dess lik i evighet. Och jag tänkte, då kan det ju ske igen. Just det. Så det tände mig väldigt då på den, just den linjen där. Va? Ja. Och jag började ju mina första stapplande steg då här i Göteborg, Västra Frölunda. Ja. Fiskebäcknäset. Och det var ju det som drev mig då, att just det där, att få se människor omvända och att Gud gjorde under och stadfäste. Så när du kom ifrån London då, vad hamnade du i Sverige då? Ja, då hamnade vi ute på Öckerö. Så den första lilla tjänsten som jag hade, eller stora tjänsten, var på Nimbus, som var en nybyggd kyrka då, en ekumeniakyrka. Så, där, ja. Så jag kom ifrån detta myllrande sammanhang, det var 110 nationaliteter. Jag tror på den tiden var väl 17 000 i församlingen. Och massor med olika typer av gudstjänster på alla möjliga håll och kanter i London då. Ja. Och det var mullrande av liv och det var folk och rörelse. Och det var liksom högt och lågt till Nimbus. En ny kyrka med ganska fina Svensson. Väl bra sammanhang. Absolut. Med trygga, varma kristna. Men det blev ju lite omvälvande, blev det ju.
Men det var väldigt spännande och väldigt roligt att vara där. Som natt och dag på något sätt, kan faktiskt man säga. Även om det är, jag håller med dig att öborna är gedigna. Absolut. De kristna är gedigna kristna. Väldigt gedigna. De tar det på allvar. Jag tror att det är lika stor skillnad mellan församlingens uttryck kanske som att vara en innerstadsförsamling som Kensington Temple är. Och sen har du Nimbus som ligger havsnära och lite mer då på landet. Att det är väldigt stora kontraster bara genom det geografiska läget. Men du kom då med ifrån detta brusande hav så att säga. Mm. Och du kunde sjunga när du kom till Nimbus lugna hamn. Ja, sannoliken. Jag menar, det var en stor kontrast. Ja. Men hur kunde du tackla det? Du försökte inte att forcera det som brann i dig eller hur? Nej, men jag tror att det var min första tjänst. Då var det 21 år sedan. Man var ju i alla fall yngre då än vad man är nu. Ja. Och det är klart att det kokade. Jag tycker det ska nog koka över. Ska det inte det? Ja, det är när man får hoppas att man får koka över när man är 80. Ja, absolut. Men det fanns en motor i där. Vi jobbade till Philadelphia. På Öckerö, ja. Pingstkyrkan och då Nimbus som är då missionskyrkan, då Ekumenia, ja. Jobbade väldigt tajt mot ungdomar. Ja. Så deras ungdomar som heter Jenny Berg och vi arbetade ju väldigt mycket tillsammans och gjorde det mesta tillsammans. Och det tror jag, det var nog berikande för alla tror jag. Ja. Mm. Men det stannade inte där? Du var där en tid? Var det en två år. Två år, ja. Mm. Som ungdomsledare då, ungdomspastor. Ja, ja. Och sen hamnade du... Sen landade vi uppe i Citykyrkan i Stockholm. Ja. Efter mycket om och men. Som underspelade tillsammans med någon som du... Eller någon vet ju om John Brandström. Var det som blev föreståndare där? Ja, han var från Göteborg här. Ja, precis. Jag hade en församling här. Sen bodde han ute på Röre, ganska nära dina trakter där ute. Samma kommun, ja. Ja, och så och blev han föreståndare där uppe. Och jag blev ungdomspastor samma år. Då helt enkelt 2002. Mm. 2002, ja. Mm. Och sen så går det ju inte mer än 1,5 år senare så dör ju Jan Brandström i cancer. Ja. Och då blir jag, jag har ju 3 års erfarenhet. Jag är ju gigant i det här med att ha erfarenhet. Ja, då. Full med kunskap och jag har alla lärdomar och kan allting. Så de tänkte ju att han ska vi ha. Ja. Nej, så var det ju inte. Va? Men jag kunde ingenting och visste ingenting. Men det var några som upplevde att låt oss pröva. Så de kallade mig som tillförordnad föreståndare 1 år. Och satte mig under lupp och prövade mig. Ja. Jag fick inte ta några beslut utan att prata med en del gamla tanter i församlingen. Och jag trivdes med det. Så de gamla tanterna fick styra mig. Ja. Men det var bara härligt. Det fanns en bedjare. Hon lever idag. Hon heter Mildred. Ja. Hon är 86 eller 87 eller vad hon är idag. Ja. En gigant i Guds rike. Fantastiskt. Som då var ju ung, hon var ju den där ungtuppen, hon var ju 65. Men inte bara tanter, va? Det var alla bröder. Nej, också. Det var en del bröder också. Ja, eller det var det. Ja. Det var många bröder. Jag var ju där en gång också, har varit där några gånger. Mm. Men inte under din tid, och då måste det ha varit långt innan egentligen. Mm. I varje fall så upplevde din fin tid där och det är spännande att höra det här. Liksom. Ja, det var ju väldigt spännande. Det blev ju väldigt omvärldigt. John dör i cancer så står jag där, kan ingenting. Jobbigt. För det som John hade med sin personlighet. Ja, men du hade ju erfarenhet från London och hade mycket i bagaget. Liksom. Ja, nej. Det tror jag. Nej, det är bara kapitulera. Alltså, jag kan ingenting, vet ingenting. Men det är fler folk i Bibeln som har haft den känslan och den upplevelsen. Josua är ju en sån person. Mm. Lärjungarna till Jesus är ju ganska hur i hela världen ska det här gå till. Men så är det någonting som sker och det är en andes närvaro. Och det är ju även Daniel ett uttryck för, om jag inte har dig, om jag inte vet om du är så. Men när du talar till mig, när du rör vid mitt hjärta så finner jag styrka och kraft. Va? Ja. Och lite av den känslan att... Andens närvaro på något förunderligt sätt så tittar du inte på det du inte kan. Nej. Och du tittar inte på det som hur liten du är och hur svag du är. Utan du ser hur stor Gud är. Ja. Hur mäktig han är. Och så vågar du med stapplande steg sätta din tillit till honom. Ja. Och så sa jag att om du kallar mig Gud så ska jag inte titta på hur svag jag är. Utan jag ska titta på hur stark du är. Mm. Och så var det några som hade profetiska hälsningar från olika håll. Bland annat en stark profetia var att du innan John dog, och innan vi visste att han hade cancer, så var det så att du kommer få för stora skor. Men det är ingen fara för du kommer växa i de skorna.
Jaha. Sen när John dör så är det en annan från ett annat håll som kommer och profeterar att ja, du har fått för stora skor, men det är ingen fara. Du kommer växa i de skorna. Och så de här olika tilltalen gjorde att jag vågade sätta min tillit till Gud. Och inte min egen kapacitet, min egen styrka, min egen erfarenhet. Mm. Utan säga att du har gett mig en för stor kostym. Gud, låt mig få växa in i den här kostymen. Jag vet inte om jag har gjort det än. Och jag hoppas att jag får fortsätta att växa in i den kostymen som Gud har gett. Det är väl så att allt som har liv i sig växer. Kom igen. Säger Levi Petrus på ett ställe också. Kom igen. Kom ihåg. Men det var inte bara att ta hand om en ganska stor församling. Då, utan det var ju frågan om ett ganska utåtriktat arbete. De har ju haft i många år där. Ja, absolut. Mycket evangelisation. Den är ju en stark församling förr i tiden. Ja, så är det. Och det men den när vi kom kanske inte var riktigt så blomstrande som det hade varit under de glansdagar under Stanley Sjöberg och du hade Ragnar Ljungqvist bakåt och många fina profiler så där liksom. Ja. Men det fanns ju mycket goda initiativ fortfarande i församlingen. Ja, det var det. Ja. Men sen med tiden så det gick bra. Men sen startade vi en bibelskola tillsammans med Colin Dye. Colin Dye gav oss både pengar och hans böcker som han inte så bynger royalty. Ni översätt vad ni vill och använd vad ni vill. Och så gav han oss lite pengar för att vi skulle kunna översätta. Och de första åren på bibelskolan så skickade han sina medarbetare till oss en vecka, en gång i månaden. Så betalade han för att de skulle komma och undervisa. Ja. Och så byggde vi bibelskola på det sättet tillsammans med honom. Fantastiskt. De senaste åren nu har inte han varit där. Sådär, va? Men utan Colin så hade vi inte... Men på grund av den bibelskolan... Den fortsätter så, alltså? Ja, oja, den existerar idag. En stark bibelskola. Heter Ibios. Den blev en motor i motorn på något sätt. Va? Okay. Du har en fungerande församling som är stabil och trygg. Men så får du den här injektionen. Och du får människor som är hängivna. Både gamla och unga. Ja. Så den första, två av de första som gick bibelskolan. Dels hon Lovisa som du ska träffa här sen. Som leder, är med i studiobandet. Eller vad du kallar det. Husbandet. Hon pastor i Linnékyrkan. Men också Mildred, den här tanten. Ja. Med all sin erfarenhet. Och all, men hon ville vara först. Aha. Hon sa jag ska vara med och plöja mark för alla som ska komma. Aha. Så hon behövde ju inte gå bibelskola. Men hon ställde sig och satte sig där för att hon ville visa vägen för alla. Vad roligt. Ja. Det är bra med folk som vill någonting och som tar initiativ och som inte är rädda. Och sen är det väldigt bra när det dyker upp sådana människor att det finns pastorer som förstår att ta vara på sådana som vill någonting. Ja. För det är nog av dem som hellre sitter hemma. Mm. Tyvärr är det ju så. Därför får man vara väldigt tacksam för de människor som har en gnista och vill göra någonting. Ja, så kan man klart kanalisera dem på ett fint sätt med ett gott samarbete. Bara en liten kort till innan vi tar en sång nu. Hur kom du till Göteborg? Ja, du tog tåget eller åkte bilen. Ja. Men jag menar... Nej, men det, vad är bakgrunden till Linnea? Ja, efter att ha varit i ganska många år då i Citykyrkan. Totalt så var jag där i 13 år. I olika roller då, med 10 år som föreståndare. Men på slutet där så blev det... Min fru mådde lite dåligt. Hon fick en reumatism som slår mot inre organ. Så det är inte bara att händerna liksom kröker sig utan slår mot organen och leder och mycket smärta. Och sen hade vi då liksom församlingen. Sen hade vi också startat ett företag. Så han började rulla ett bra kontoret och lagret till det företaget var i Göteborg. Mm. Vilket gjorde att sammantaget så för att vi skulle kunna fungera som familj med 3 barn. Ja. Och så blev det att vi låt oss bo så de första 3 åren i Göteborg så pendlade jag upp till Citykyrkan i Stockholm. Jaha. Så istället för att resa runt i landet och predika så reste jag från Göteborg upp till Stockholm och predikade. Så jag bodde 2 år. Under de 2, det var 3 år jag pendlade till Stockholm. 2 år så var jag föreståndare i Citykyrkan i Stockholm men bodde i Göteborg. Så det är lite annorlunda. Men jag kände ju församlingen ganska väl efter att jag varit där i 10 år innan. Ja. Va? Men, och så var det ju inte bara kanske söndagen där. Utan nej, jag var där flera dagar i veckan. Ja. Så jag var där 4 dagar i veckan ungefär. Ja, jag menar det. Men så det blev på grund av sjukdom, omständigheter och just på starten då? Ja, var du med att starta församlingen eller var den redan startad? Vilken? Då,
stor skara. Ja, men alltså det som är det härliga är ju att vi har fått se väldigt många bli döpta. Ja. Och det är ju alltså, en stor kyrka är ju inte någon ära i sig själv, utan det som är det fina är ju om människor blir frälsta, döpta, fostrade. Ja. Till att, och där har vi fått se, jag tror det är 105, det kan vara 104, det kan vara 106 också, men det är 105 stycken som har blivit döpta. Under den tiden? Under den här tiden, som då 5 år och några månader till. Väldigt bra. Ja, men det är ju alltså att få se Gud frälsa, och de ska ner i det här vattnet. De ska ner i det vattnet. Ja, det är platsen då skaparen, livgöraren och frälsaren tar sin plats, och gemenskapen tillsammans, vi blir ett med Gud. Absolut, ja. Det är det man markerar, ja, en andra gång. Liksom. Först bekänner man med munnen, och sen bekänner man med dopet. Ja. Och sen bekänner Gud med andedopet. Ja. Det är ju så, ja, fantastiskt. Det blir min nästa predikan, det du sa nu. Visst var det bra? Ja, jag tar utkast, det. Gratis. Ja. Du får under bordet pengar sen. Nej, men det är väldigt spännande och intressant, för att det handlar ju om just om lärjungaskap. Vi upplevde det, jag brukar berätta det här ibland, det är ganska tjatigt, men jag tyckte vi hade ett år precis i Gilead som var väldigt framgångsrik. Och då var det också ett nära samarbete med Linnéhuset också. Mm. Så på ett år så döpte vi nästan 100 personer. Ja. 80 någonting vad det var. Ja. Fantastiskt. Och det är stort på ett år. Ja, ja, ja. Men det var inte bara vi Gilead, utan då var också Linnéhuset med i bilden. Så. Ja. Tack Lovisa, det var väldigt fint det här. En underbar sång. Du ser alltså på kanalen ifrån Göteborg, Vision Sverige. Och vi är så glada och tacksamma att vi har den möjligheten att direkt här från Göteborg få sända ut till hela Skandinavien, till alla slags människor. Och som ni vet så har den här kanalen inte bara program på svenska, utan har också andra språk. Och är på det sättet en missionskanal, kanske den enda missionskanalen som finns i Skandinavien när det gäller just språkmässigt sett. Så har vi både farsi och allt vad det heter, egyptiska och norska och svenska och spanska och kroatiska och det nu heter allt. Och vi har en skara vänner som har känt att vi vill vara med och stödja den här kanalen ekonomiskt, för ingenting när det gäller tv är gratis. Inte ens ljuset, det får ju betala för. Och kameror och sändningstid. Ni vet allt det där. Och därför så vill vi ibland fokusera på detta. Och nu är vi inne i ett jubileum som kommer i nästa månad. Då är det 6 år sedan den här kanalen startade på riktigt här i Sverige. Och då hoppas vi att du vill vara med och stödja. Och därför så har vi förslag på att människor skulle ge 600, det är 6 år. 600, kanske några kan ge 6000. Ja, vi leker med siffror, men det kan vara en vägledning på något sätt. Och en uppmuntran eller en slags inspiration att kunna satsa en viss summa. Du får naturligtvis använda dig av det som du känner för. Men det kan vara roligt ibland att göra en extra insats. 6000 kronor är rätt så mycket pengar. Men en del kan göra någonting speciellt. De som har en del pengar. Det känns inte så allvarligt och så svårt. När man har mycket pengar, då kan man med glädje skicka iväg 6000. Eller 600, och delar du upp det på ett helt år, 600, så blir det ju inte mycket pengar. Men använd det här telefonnumret som finns, eller Vips som det heter på norsk, för norrmän får vara med också att hjälpa gamla Sverige. Även när det gäller Swish-numret så kan man använda det, och det är väldigt bra. Och det ska vi göra en speciell grej med här ikväll. Också lite senare i programmet. Men vi vill vädja till dig att vara med. Ja, nu pratar de om pengar igen. Ja visst, gör vi det. Och det gör vi med glädje. Därför att vore det inte
så att vi hade pengar så kunde vi inte göra det här. Men höra de här sångerna, höra de här vittnesbörden och inte vara med och vinna människor på det här sättet som vi gör med den här tvn. Och framförallt så vill vi göra alla folk till lärjungar. Vi har ansvar för att frälsa folk, men vi har ansvar för att visa vägen till frälsning. Och det är det som är vår huvudsakliga uppgift här på Vision Sverige. Så vill du vara med och be för oss? Vill du vara med och ge en gåva? Så gör det ikväll, så vi kunde fått en fantastisk, härlig rapport ikväll. Om du gillar det här, om du tycker om det här, om du tycker att det här är bra, att det är från Gud det här som vi håller på med, så var med och stötta kanalen. Skulle du inte få din lön på någon vecka eller på någon månad eller några månader, skulle du också börja prata om pengar, va? Eller du som är pensionär, om inte pension skulle komma och utgifterna bara liksom haglade över dig, hyran och ström och allt vad det nu är, vad skulle du skulle prata om pengar, du skulle ringa pensionsnämnden vad heter det, och säga: hallå, vad är det som händer där, jag måste få pengar. Och då säger vi: var med och ge en gåva. Tack ska ni ha. Nog om det, så långt. Nu har jag glädjen att få säga välkommen till Lovisa som är medarbetare här i Linnéakyrkan. Välkommen hit. Tack. Du också. Vad är din uppgift i kyrkan nu då? Ja, men jag jobbar ju som pastor också. Ja. Sen lite drygt 3 år tillbaka. Så det är jag. Intressant att höra lite utav din bakgrund. Ja. Du kommer från början. Från allra första början från Västerås. Västerås. Men som 4-åring så flyttade vi med familjen till Trosa. Jaha. Liten småstad, ja. Söder om Stockholm. Det har vi varit, ja. Ja, ja. Det är mysigt. Ja, trevligt. Ja. Som 16-åring flyttade jag till Stockholm för att gå gymnasiet där. Bodde där i 3 år. Vidare till Arvika ett par år. Sen tillbaka till Stockholm. Och då hamnade jag i Citykyrkan. I Bibelskolan där? I Bibelskolan, precis. Mm. Mm. Har du någon kristen bakgrund också, familj, eller har du en tid där du bestämde dig för att nu ska jag bli frälst? Ja, men både och, både och. Kan man säga. Ja. Ja, alltså vi gick till kyrkan som familj när jag var liten, så att jag är ju uppvuxen och har fått med mig söndagsskola och, ja, och allt sånt där. Liksom. Värdefullt. Verkligen, verkligen värdefullt. Man matats med mycket i Bibel utan att man fattar att det är det man matas med riktigt. Men, ja, men verkligen. Så att, det fanns ju någon naturlig tro på Gud, ja, hela vägen. Ja. Som också har kantats av mycket frågor och tvivel ibland och sådär. Naturligtvis. Så barnatron fanns med, men inget riktigt gudsmöte egentligen som förvandlade mitt liv eller sådär förrän jag var 17. Mm. Då hamnade jag faktiskt i Citykyrkan på ett möte där det var en konferens. Mm. Och under en kväll där så fick jag möta Gud, så det slog härliga till. Åh, härligt! Ja, men, berätta lite mer detaljerat då. Ja, nej, men, alltså jag betraktade ju mig själv som kristen då, ja, liksom redan. Och det var jag ju så, men jag hade kanske inte riktigt fattat vad det innebar fullt ut. Eller den relationen med Gud som man kunde ha, hade liksom inte gått upp för mig riktigt. Så var jag på den här gudstjänsten i alla fall, och jag minns att det var jättemycket folk och det var härlig lovsång och tårarna rann på mig och jag fattade liksom inte varför. Så, för jag kände mig inte ledsen, men ändå så grät jag. Ja. Och i alla fall så gjorde han som var där och talade en inbjudan till alla ungdomar som var medlemmar i församlingen att komma fram, och han skulle be för dem. Och när han gjorde det så blev de väldigt starkt mötta av Gud, och många liksom föll under andens kraft. Och ja, jag hade ju aldrig sett det, jag hade inte vistats i sådana sammanhang. Nej. Där det hände, och jag hade inte gått till kyrkan på många år vid det här laget. Så jag fattade liksom inte riktigt vad det var som hände. Men någonstans så attraherades jag väldigt mycket av det. Så det var lite skräckblandad förtjusning, ja, på något sätt. Ja. Och sen så gjorde han en inbjudan att vem som helst som ville fick komma fram. Och då minns jag att jag stod i bänken där och så sa jag till mig själv och till Gud att om jag går fram dit och han kommer och
blåser på mig så som han hade gjort på de andra där som han bad för. Ja. Om jag inte känner någonting då tänker inte jag ramla bara för att alla andra ramlar. Ja, just det. Det här, jag fattar inte varför de ens lägger sig på golvet. Liksom. Klokt tänkte jag. Så jag sa till mig själv att nej, men jag tänker inte ramla bara för att alla andra ramlar om jag inte känner någonting. Så gick jag till slut fram efter mycket dragkamp i mitt eget hjärta. Så kommer talaren fram och så ställer han sig framför mig och så ber han en bön och så blåser han på mig och jag kände ingenting. Så jag tänkte att nej, men jag står väl kvar här då. Mm. Och så bara la han sin hand lite försiktigt på min axel och så bad han att Gud, jag ber att du ska röra vid henne nu. Och då minns jag hur jag bara kände som en sån, som en tyngd nästan, på ett härligt sätt, men en tyngd som kommer över mig och jag hinner liksom reflektera över att nu kan inte jag stå på mina fötter längre. Så jag faller till golvet. Ja. Och ligger där och tårarna sprutar och jag liksom skakar i hela kroppen för det var så ett möte med Guds kraft på något sätt. Ja. Och jag visste att jag har inte lagt mig här av mig själv. Liksom. Jag fattade ju inte vad det var som hände egentligen. Men jag fattade att det var Gud. Och att han ville ha med mig att göra på något sätt. Eftersom han hade bemödat sig att göra på det sättet. Liksom. Det var en radikal upplevelse. Ja, men det var det. Det var det. Vad var det som gjorde att jag satt och tänkte på... Du hade inte gått kyrkan på länge, sa du. Vad var det som gjorde att du gick den kvällen? Var du inbjuden av någon vän eller hur hittade du på dig själv eller berätta, för det är väldigt intressant. Ja, jag hade inte hittat på det själv, men jag gick i gymnasiet vid den här tiden och jag läste musikprogram på gymnasiet och så hade jag liksom långväga släktingar, bekanta, vet, vänners vänner och så där, som var med i Citykyrkan som då på omvägar hade hört talas om att jag höll på med musik och att jag kanske behövde dras in lite i kyrkan eller så. Ja. Så det ringde i min telefon en dag och då var det en tjej som sa att hon var med i Citykyrkan och hon hade hört att jag tycker om att sjunga och spela, så ville inte jag komma och vara med i lovsångsteamet under den här konferensen som de skulle ha. Ja. Och sen nästa dag så ringer ytterligare en person som också är med i Citykyrkan som då var sång- och musikledare där och säger, jag har hört att du håller på och sjunger och spelar, vill du komma och vara med och hjälpa oss att sjunga på den här konferensen? Ja. Så jag gick dit en torsdagkväll för att vara med och öva först, men kände liksom att nej, men det, liksom, det blir för nytt och jag har massor i skolan. Jag hinner inte öva in allt det här tills på lördag när det här ska hända. Men jag kan komma på gudstjänsten. Jag kan vara med på mötet. Ja. Så då gick jag bara som deltagare då. Okej. Okay. Mm. Så du hamnade där på det viset, ja. Ja. Så bra att någon inbjuder dig. Ja, verkligen. Vad viktigt det är. Verkligen. Inte bara att det finns en anledning till, i ditt fall var det sången och musiken som... var liksom grunden till att någon sa använde det som ett lockbete att du kom dit. Säkert ville de också att du skulle spela, men Gud visste vad du behövde. Ja, visst var det så. Och det fick du. Ja, det fick jag. Det fick jag. Vad hände sen då? Efter det, du blev... Ja, men det du kom in i teamet sen. Nej, men jag gjorde ju inte det. Nej. Jag blev inbjuden i en bönegrupp där med några andra tjejer som var med i församlingen. Som var jättefina och gulliga och de hade ju liksom i princip fötts in i den där kyrkan. Så jag träffade dem en gång i veckan. Men kände mig lite som svarta fåret. Och det var inte på grund av att de gjorde något fel, men det var ju bara helt uppenbart att de var födda in i kyrkvärlden. Och här kommer jag lite så utifrån och liksom haft en ganska radikal omvälvande upplevelse. Och bara, oj vad är det som händer? Och kommer med massor med frågor och sådär. Men så jag kände mig lite som svarta fåret, vilket gjorde att jag blev liksom aldrig riktigt planterad in i församlingsgemenskapen som helhet. Nej, eller så. Så även om jag var medveten om att jag hade fått möta Gud och det fanns en hunger efter Gud, så var jag liksom inte där, jag var inte tillräckligt stark och hade inte tillräckligt liksom, stort nätverk och stöd runt omkring mig för att liksom påbörja en lärjungaresa. Eller så. Nej. Så det gick några år till innan det faktiskt hände. Okay. Jag tog studenten och flyttade till Arvika. Och hade väldigt mycket dragkamp liksom, i mitt hjärta. Och någonstans, det här är intressant också för att
Jag hade definitivt inte vokabuläret då för att sätta ord på det eller förståelsen för att exakt haja vad det var som hände. Men så här nu senare så kan jag sätta de här orden på det. Och det var att jag hade någon slags kallelsemedvetenhet liksom flera år innan jag på riktigt påbörjade min lärjungaresa. Okay. Jag kunde förnimma någonstans i mitt hjärta liksom att en dag kommer jag att tjäna Gud på heltid med hela mitt liv. Jag förstod inte riktigt då, men jag visste det någonstans. Men så hade jag den här dragkampen då i mitt hjärta liksom, där jag å ena sidan visste att jag skulle göra det och ville det, och å andra sidan så var liksom livet i världen också väldigt roligt och lockande och, ja, visst. Och så. Så jag resonerade i min egen, får man säga, dumhet att jag ska leva färdigt det här andra livet först och sen ska jag börja följa Gud när jag inte vill göra det här längre. Ja, det är något typiskt det är för många, det är liksom brottningen där. Ja, ja men det, alltså kampen är ju på riktigt. Liksom. Absolut. Ja, men så jag levde lite dubbelliv sådär liksom, men var väldigt, väldigt hungrig efter Gud och jag bodde på internat mitt första år där i Arvika och jag minns att jag liksom mer eller mindre sprang från lektionerna till mitt rum där på internatet för att bara läsa Bibeln, för jag fattade någonstans att det måste finnas mer. Liksom. Det är någonting som finns här i som jag inte har hajat ännu, som jag inte har fått grepp om eller som inte har fått grepp om mig riktigt. Så jag var så hungrig efter det och sen så den andra sidan som sliter och drar sådär. Men så fanns det ett par där på den skolan som var i min ålder och som precis hade kommit tillbaka från en bibelskola i England. Och de var jättebrinnande för Gud. Och de fångade upp mig och såg någonstans liksom den här dragkampen eller sådär. Och de bara älskade mig på den platsen där jag var. Men i deras liv så såg jag liksom gestaltat sant lärjungaskap. Och hur de bara hade överlåtit sig totalt till Gud. Och de pratade om att vi kunde be för sjuka och de blev friska. Och vi kan profetera och vi kan kasta ut onda andar. Och, de levde liksom i bön och lovsång och sådär. Och jag förstod någonstans att det är det där som jag vill ha. Det är ju det jag letar efter. Det led äkta, ja, kan man säga. Ja, men verkligen. Så det är ett amen. Ja, amen. Halleluja kan man säga också till och med. Ja, men det är det vi lever. Jag menar, Bibeln är full av det här. Ja, det är normalt det här. Ja, ja. För många är det grekiska eller arabiska. Ja, ja nej, men verkligen. Men jag igenkände att det är det där jag vill ha i alla fall. Så ja, men drygt ett halvår in där kanske på min tid där så i Arvika så hamnade jag i någon slags livskris. För det var liksom olika saker i mitt liv som rasade samman. Så att jag började må väldigt dåligt. Och på den platsen när jag var liksom så fullständigt bruten. Och upplevde då att jag var på livets botten. Ja. Där och då så bestämde jag mig någonstans för att nu får det vara allt eller inget. Nu vill jag bygga mitt liv på Gud. För jag förstår att allt det andra som jag också har byggt mitt liv på, det kan tas bort när som helst och det kan rasa. Det är liksom sjunkande sand. Men Gud kommer inte rasa. Han kommer stå kvar. Ja. Så det är där jag behöver bygga mitt liv på. Så då så sa jag till Gud liksom att nu får du hjälpa mig. Liksom, för att jag vill inte börja följa dig utifrån att det känns som bara ett tungt ok eller press och att nu ska jag bli duktig liksom och nu ska jag verkligen inte leva på det här andra sättet för då blir jag fördömd och allt det där, utan du behöver liksom göra ett verk i mitt hjärta. Du behöver ändra mig från insidan så att jag känner att jag vill det här fullt ut och att det andra inte drar och lockar längre. Ja. Och mycket riktigt så gjorde han det. Det var ju inte en sån över en natt händelse liksom, men sakta men säkert liksom. Tillväxt, liksom, man växer in. Ja. Allting går inte så fort. Nej. När en växt ska växa så tar det sin tid. Ja. Allting. Ja, en del växer fortare, en del växer saktare. Mm. Ja, men så härligt, vilken bakgrund du hade då. Sen kom du till bibelskolan då i city där och precis, blev mera grundad i ordet. Ja. Vad som drev dig till det? Att du började bibelskolan. Kände du då att du
Vill du bli pastor eller evangelist? Eller? Nej. Nej. Eller för egen del att få liksom en stabilare grund? Ja, alltså jag ville gå bibelskola för att jag var så otroligt hungrig på Gud. Ja. Jag bara ville liksom äta allt vad jag kunde. Kunskap. Av honom för att växa liksom i, tillsammans med honom. Mm. Och ja, men jag gick 2 år på skola där i Arvika. Och sen så kände jag någonstans att nu är det inte det här jag ska göra längre. Nu är det någonting annat. Okay. Och då var jag inställd på att jag skulle gå på en annan bibelskola egentligen. Men Gud liksom bytte riktning där i mitt hjärta. Så att jag hamnade i Citykyrkan då. Där jag hade fått möta Gud för första gången egentligen också. Och då var Jakob föreståndare där. Så gick jag bibelskola och började sen jobba i församlingen där också efter 1,5 år på bibelskolan ungefär. Och min plan hade varit att sen ska jag flytta vidare till Uppsala och plugga där och så. Men det var inte Guds plan. Vad hade du med dig utav kunskap som du först och främst värdesatte när du lämnade bibelskolan? Det där var bra liksom. Har du någon sån upplevelse eller är det total bilden som... Det är klart att det finns jättemånga sådana upplevelser, men... För det kan handla liksom själva frälsningen, vad den innebär. Det kan vara rättfärdigheten, det kan vara helgelsen, det kan vara uppgifter, det kan vara den heliga ande, gåvorna, helande och lärjungaskap och vinna människor och vara människofiskare och så vidare. Ja. Man har med sig, du kanske... Ja, ja. Säger du. Men någonting som verkligen formade mig under tiden på bibelskolan skulle jag säga var... Alltså det är klart, undervisningen i sig gjorde otroligt mycket. Mm. Men det är också mycket det som händer utanför själva undervisningstiden som blir det formativa. Och då i mitt fall så tänker jag framför allt på de lovsångsstunderna som vi hade varje morgon. Vi hade 45 minuter tillbedjan varje morgon. Och fick börja... Gudsdyrkan. Varje morgon. Och bara fick börja med att fästa blicken på Gud. Och för oss som elever då, för mig, att få lära mig att bara, ska jag säga, hitta till platsen av Guds närvaro. Mm. Och det sker ju inte genom min prestation liksom. Gud har ju först sökt oss. Så. Men att lära sig att igenkänna hans närvaro. Mm. Och låta hans ande på djupet förröra vid mitt hjärta liksom. Mm. För det vidrörandet, det är det som formar, det är det som förvandlar mig liksom. Oh. Så att lära mig att leva i hans närvaro och leva ett liv i tillbedjan hela tiden på något vis. Mm. Det är nog den största grejen som jag tar med mig därifrån. Underbart. Mm. Och sen kom du till Göteborg av någon konstig anledning. Mm. Det måste ha varit Gud också, kanske. Jag tror det. Det får vi hoppas. Eller hur? Ja. Ja. Ja, nej, men det tror vi. Vi vandrar i förutbildade gärningar. Ja. Det är inte vara så dramatiskt. Nej. Come on. Som är verkvärdigt. Jag menar, gå ut i hela världen. När vi går utanför dörren här så har vi världen utanför. På trottoaren här utanför. Får jag slänga in en sak här? Absolut. För du, grejen är den här att anledningen till att hon kommer till Göteborg, om jag får börja slänga er, har ju egentligen med det att gå och förbereda gärningar, men de är gudstyrkan att göra. Ja. Och när den första baptistförsamlingen fick sina första lokaler byggda i Haga, de hade först börjat med sina möten, 1800-talet pratar vi ju nu då, va? Mm. Nere i Folkets hus, Järntorget. Ja. Började med sina möten, sen så första lokalen landade i Haga innan det sen byggs baptisttabernaklet där borta i Vasastan. Men de skriver utifrån den tiden att de är så oerhört tacksamma och glada att de har fått en egen lokal för kunna Guds dyrka sin herre och skapare. Mm. Så Guds dyrkan var det de längtade efter, att få en egen lokal till Guds dyrkan. Ja. Och det ligger liksom i det här. Vi behövde i Linnékyrkan då någon som hjälpte oss att dyrka Gud när det kommer till sång och musik. Ja. Nu säger jag dyrka Gud, och du kan ju välja tillbedjan eller lovsång, eller kan du välja vilka ord du vill. Jag väljer då att använda ordet gudstyrkan för att vi hänspelar till att vi är en baptistkyrka. Ja. Och där står det högt upp, ära vare Gud i höjden. Så vi frågar, vill du komma hit och hjälpa oss att dyrka Gud? Ja.
Så därför så det var den liksom inkörsporten egentligen då. Jo, hade du den uppgiften delvis i Stockholm också eller? Jag jobbade till slut som kursledare för bibelskolan där. Så jag växte liksom in i den rollen. Så att jag var med och var en av lovsångsledarna i församlingen. Men jag var anställd som kursledare för bibelskolan. Så bra. Ja. Ja. Ja, det var fantastiskt. Det är ju en ansvarsfull uppgift. Verkligen. Verkligen. Mm. Och det klarar hon bra då? Ja, alldeles strålande. Hon var en bra lärare. Mycket bra lärare. Mycket, mycket bättre både pedagog och på alla sätt än vad jag någonsin kommer att kunna bli. Så hon är fantastisk förkunnare på att undervisa. Ja. Så bra. Och sjunga kan ju inte jag heller. Så hon kan ju otroligt mycket. Så att jag vet inte ens vad jag gör där. Du är hennes medarbetare. Ja, sannoliken. Det är alltid så. Ja, men vi arbetar ju tillsammans. Ja. Jag menar, vi har ju en målsättning. Vi har olika gåvor. Det var en smålandspastor som ofta sa. En sava som en är. När den inte är som en sava. Ja, men inte är som man skulle. Är inte det bra? Ja, det säger med västgötska. Ja, det sa du. Ja. En sava som den inte blir som en sulle. Ja. Nej, men det ligger en väldig styrka ja, i det. Ja, men rent psykologiskt har jag märkt det när jag förr i tiden jag reste mycket och hade möten och kom till församlingar som satt och studerade mig. Vem är han och hur är han? Och du vet den känslan får. Jag sitter och kollar. Och då brukar jag säga, som Hilding Fagerberg sa, en sava som en är när det inte ens en sava. Ja. Och då blir alla naturliga. Ja. Och då släppte det där stelheten. Eller, ja. Ja, jag menar det. Så det är en väldig styrka att kunna vara som en är och inte spela teater. Eller försöka. Ja. Men jag tycker det ska vara roligt ibland att kunna spela teater. Ja, men det är en annan sak. Men det är en annan sak. Ja, det är en annan sak. Men när det gäller den här uppgiften ja. Så är det ingen teater det handlar Nej. Om. Utan det är blodigt allvar. Ja. Vad upplever ni? Nu är det ju pandemigrejer och sånt där. Men innan det här började, hur länge har du? 2-3 år har du här? Mm, lite drygt 3 år har jag varit ja. I Linnékyrkan. Mm. Hur var den tiden före pandemin? Hur såg det ut i Linnea? Når ni ut? Till vilka människor når ni? Lite alla möjliga ja. Skulle jag säga. Mm. Alltså, dels så är det ju ganska... Vi har ju haft öppna dörrar hela tiden i kyrkan. Så, hela dagarna när vi är där. De hade ett café nere där som var öppet förr i tiden. Är det... Ja, det finns ett café som inte bedriver försäljning eller så. Men som har öppet liksom med... Folk kan komma på in och sätta sig på en kopp basis, kaffe. Ja, och får man gratis fika. Och, så här, vi vill ju bygga relationer med människor. Vi vill inte bara vara liksom, en matutdelningsplats, utan vi vill bygga relationer för att kunna hjälpa dem på en resa. Liksom. Ja, precis. Så att bara sitta ner och möta dem, sitta ner och få prata och så är viktigt. Ja, det är ju det handlar om. Ja. Det är ju det handlar om. Mm. Att kunna få in folk på det sättet, det är ju väldigt bra. Kan en kopp kaffe och en budde... leda människor till Jesus så är det väl bra. Mm. Ja. Ja. Visst. Alltså, jag refererar till Hilding Fagerberg igen. Han kom till våra konferenser i Timmerstaden som vi hade där i många år. Och så sa han, nu är det tött i Alliansmissionen, sa han i Småland. Och sen får folk till mötena nu så måste man gå före med en bulle, sa han. Och kan en bulle vara till välsignelse? Ja. Så är det väl bra. Så är det. Men så du är ju Jesus. Ja, det är klart att maten var ju en central del i den kulturen. Så satt man ner och käkade i flera timmar. Ja. Maten var ju någonting, var ju ett stort arrangemang och tog lång tid att laga. Och man satt ner länge. Jag tänker ju att själva motorn i ett hem är ju någonstans köket. Mm. Man behöver sitt sovrum. Men när du får dina barn och barnbarn hem till EC, det är inte så att de ockuperar sovrummet. Men köket eller vardagsrummet, man snurrar lite. Så jag tänker att köket ska vara en plats i Linnéhus eller fiket. Människor ska in i de här platserna. De ska få mat, de ska få gemenskap, de ska få bli sedda, de ska få värme. Mm. Och man ska in i samtalet om vem som ska bli dess frälsare. Och vem som ska bli dess herre. Ja. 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 Men det börjar med maten lite grann i magen. Ja. Nu ska man ju titta på den här magen är ganska stor. Så det, ska det är man, många bullar där. Det är många bullar. Många bullar där. Men mat är viktigt. Absolut. Ja, det är utan mat, både rekamlig och andlig mat. Ja, oja. Oja. Så vi ska ju froda för människorna med både och.
Ja, jag går ju, jag är ju snart pensionär nu och men har tänkt ibland att innan jag blir pensionär, hur skulle jag driva en församling idag? Mm. Jag tror inte många skulle orka med mina idéer. Mm. För att de är så annorlunda när det gäller just att kunna nå människorna. För att det är det handlar om, att nå människan. Att se människan, som du säger. Och så har vi ett budskap till dem. Ja. Och om folk visste mer om Gud, så tror jag att fler skulle verkligen leva med honom. Det är klart. Och vara barn åt Gud. Ja, vem säger nej till, om de skulle veta vem han är, vem skulle säga nej till honom? Problemet är att de inte vet vem han är. Det är det. De har ingenting beslut de kan ta. Och vem ser uppgiften att kunna... Ja, det är vi. Det är vi. Ja, och ja. Och... Men Jesus börjar med, följ mig, jag ska göra det till människofiskare. Ja. Han utmanar dem mitt i hela sin förkunnelsegärning och säger, ta ditt kors och följ mig. Precis. Han pratar om evighetsvärde där, va? Att det finns i hans närvaro. Han avslutar sin livsgärning med att säga, gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Det börjar i rätt riktning, det slutar i rätt riktning. Däremellan så ber han och deklarerar att därför har jag blivit sänd och på samma sätt så blir ni sända. Ja. Vi ska förkunna evangelium, vinna människor för Jesus, himmelen ska bli full. Utan människor. Absolut. I all evighet. Ja. Som prisar honom saliga med alla änglarna. Men vi är ju dumma. Ja, vi stannar av lite grann här. Eller hur? Ja. I våra församlingar, vi är ju lite dumma. Ja, men vi ska ju vara kloka som duvor, så och menlösa som ormar. Ja. Men listiga. Verksamhet får ju aldrig vara viktigare än att vinna människor för Jesus. Nej. Och nu säger du, låter som en evangelist. Nej, jag är pastor. För det är den viktigaste uppgiften. Jag ska göra folk till lärjungar som gör lärjungar. Ja. Som fostrar andra lärjungar. Som vinner människor för Jesus. Som, ja. Det är en pågående följd. Absolut. Det är den viktigaste. Och därför så behöver vi både en apostolisk och en profetisk rörelse. I alla som är pastorer. Absolut. I alla som är evangelister. Absolut. I alla som är lärare. I alla som vill tjäna i Guds rike. Ja. Så vi behöver se till en ganska stor rörelse här. Den har börjat. Ja. Och den bor i oss. Ja. Det är bara att få folk med liksom. Ja. Att förstå det här. Jag menar, han gav oss somliga till, ja, står det. Mm. Pastorer och herdar, mm, evangelister och lärare och så vidare. Mm. Mm. Varför? För att göra det heliga skickliga. Ja, visst, skickliga gjorda. Att utföra, yes, Kristi tjänare. Ja. Men vem är det som skickliggör folk idag? Mm. Det är vi. Mm. Och gör vi det? Mm. Ja, det är våran uppgift. Det är våran uppgift. Så vi får ju rannsaka oss själva. Blir de som kommer till Linnéakyrkan lärjungar till Jesus, då gör jag ett bra jobb. Blir de inte det, så gör jag inte ett bra jobb. Sen är det ju inte på oss bara det beror. Nej. Utan det är ju alltid så att människan har sin egen vilja. Men som jag sa förut, vi kan inte tvångsfrälsa människor, men vi kan visa dem vägen till frälsning. Mm. Och det är ju det som är det viktiga. Jag menar, som jag sa här i början, idag i brevlådan fick vi reklam ifrån olika mataffärer. Tidningar, färgglada tidningar med lockande priser. Det kommer varje vecka. De vet hur de ska få in sina kunder. Liksom. De vill presentera sitt budskap. Det här är vad vi har att erbjuda. Men det är oss som Guds församling. Nej, vi ska inte störa. Folk kan ju bli stött. Ja, inte kan vi kalla dem syndare, och vi måste vara försiktiga, och vi ska inte tala om himlen, och inte ska vi tala om helvetet och eviga straff. Nej, det går inte. Nej, men sitt då ensam där då i din lilla hörna och må bra, om man nu gör det. Mm. Nej, vi måste ju tala om att den enda vägen till Gud är ju genom Jesus. Se Guds land som tar bort världens synde. Ja. Alltså finns det någonting som han tar bort som finns i världen, ja, som hindrar en relation med Gud. Och det måste vi förkunna. Ja, vi måste och vi måste hitta alla sätt som idag fungerar. Och det bästa sättet som FFM fungerar på Jesu tid, det var ju att samtala med människor. Samtal. Det. Samtal. Och samtal är väldigt viktigt. Och så tror jag också att det är med att kunna ge undervisning, inte bara ge dem en bibel. Det är ju jätteroligt att få en bibel om man läser kanske i den. Men det är ju jättejobbigt för en icke-troende att börja läsa bibeln. Ja. Det är inte många som gör, en del. Så det är väl bra att de får en bibel, det är viktigt. Men just att få tag på det som står i bibeln, det som är väsentligt. Det som de behöver liksom.
Därför tycker jag det är så inspirerande i den här tiden att vi står i ett nytt skede på något sätt igen, där vi ska inspirera människor, den troende. Mm. Som det här med Linnaeus verksamhet var ju då på den tiden, som ni fortfarande jobbar med. Att gå ut och på gatan och få tag på folk och sådär. Var ute på gatan jämt ju. Och likaså Gilead, församlingsmedlemmarna var engagerade och tog med sig folk. Och så kom de och hörde, och så tron kommer av vad man hör. Mm. Halleluja. Amen. Det här känns bra. Ja, det är väldigt bra. Det är, man blir inspirerad. Synd att du ska gå i pension snart. Ja, men jag tänkte att jag ska hålla lite till. Det är bra. Jag ska hålla lite till. Sen Jag skulle vilja börja pastor på nytt igen. Ja. Stackars församling. Nej, det tror inte jag. Nej. Den iver, den brinnande. Jag önskar att när jag ska gå i pension att jag har lika mycket kraft som du har. Jag bara väntar på tältmötestiden. Vi får ha tältmöten igen. Ja, men det var... Det är också ett sätt att nå folk. Ja, det är klart att det är. Många i din ålder skulle alla gånger komma till tältmöten. Inga i min ålder, men många i din ålder. Ja, de ska räddas också. Ja, det är så, varför inte göra tältmöte? Jag supportar det 100%. Ja, det är bra. Vi får se hur det blir ute och går. Men innan vi tar en liten runda till. Ska vi få en liten sång till kanske? Det kan ni få. Har ni en sång till? Jajamän. Ja, då kan du göra det i ordning, så ska jag rikta mig till publiken här och vädja till om ni tycker att det här är värdefullt, det vi håller på med ikväll, det vi pratar om. För vi önskar ju verkligen att det här ska tända, inspirera och verkligen levandegöra den visionen som Jesus lämnade efter sig. Han är ju det stora exemplet. Han gick före, han gick ut och han predikade omvändelse. Vänd om. Johannes, han sa, himmelriket är nära. När Jesus kom, omvänd er, för nu är himmelriket här. Han kom. Och sen han kom så har himmelriket varit här och det finns här. Och vi representerar det riket. Och Vision Sverige har detta ansvar och detta förtroende. Vill du ge oss som jobbar med det här det förtroendet att du ber för oss? Att du ger gåvor? Att du ger det du känner för? Det Gud manar. Det står det i Bibeln att ge eftersom du känner dig manad. Och vi vill mana folk att ge 600 kronor nu, de här dagarna. Och 6000. 60 också kanske. Vem vet? Du vet själv. Så vi ska strax fortsätta vårt samtal och avrunda lite grann här. Men nu ska vi få lyssna till ytterligare en lovsång. Varsågoda. Ja, då säger vi tack för den sången. Härligt. När det handlar om Jesus, då är det underbart. Och jag vill också säga det att det är ju vanligt att man får skriva eller ringa in och lämna sina bönämnen här. Och vi brukar be på slutet utav de här programmen för de som har skrivit in och som har ringt in. Och det kan du göra också nu, för att där det finns behov, där finns det också möjligheter att få dem fyllda. För Jesus har sagt, be och ni ska få. Är det så att du inte behöver någonting så behöver du inte be. Men om du behöver någonting och du vet om någon som behöver någonting, så får du gärna vara med i bönen också här på slutet sedan. När vi går mot slutet på den här timmen. Men vi välkomnar våra gäster än en gång. Och roligt att ha er här. Och det är mycket som... Jag tycker vi har ganska samma ton i vårat när vi sitter och pratar här. Vi pratade här lite grann om bön, du och jag, bara mitt emellan här. Och så kom vi in och så pratade vi om att det viktigaste är att bön är viktigt. Vi ska inte glömma av bön för Jesus, be lärjungarna, be. Det kan vi prata också om. Men det viktigaste är att människor blir frälsta. Ja. Det finns ingenting som är... Vi kan inte vinna världen genom att be. Men vi kan vinna världen genom att förkunna vem som är frälsare, vem som är herre.
där det ligger. Ja, det gör det. För ja. Alltså, Bibeln är full utav, han älskade världen. Han sände sin son. Mm. Han vill att alla människor ska komma till insikt om vem han är. Ja. Han har redan en frälsarplan. Va? Ja. Så att be om att människor ska bli frälsta, det är klart att vi kan be om det som hindrar och att hjälpa oss att säga de rätta orden. Och det finns mycket vi kan be. Men generellt, vi ska tala om att Jesus lever, att han finns. Och när vi öppnar vår mun och vittnar efter vi har bett Gud leda oss, ja, så är det som såkorn som sås, ja, in. Klart att det... Och nu visar att en del föll i god jord, mm, en del föll bland törnen på, ja, de här olika momenten. Ja. Ja, just det. Det är inte all tid som att alla blir frälsta. Som inte ens Jesus. Ja, vet det. Och där är det intressant när du har det här perspektivet då, att en del följer olika jord och så kom liksom, så försvann det då antingen då med ogräs och så vidare eller, ja, korpar som kom eller fåglar som tog. Men det som är, Jesus ber ju faktiskt att så här ska ni be om beskydd från den onde. Mm. Så att Jesus har redan adresserat att så att inte det här som har blivit planterat på er insida blir taget av den onde, så behöver ni be så att det inte blir taget. Ja. Och det finns ju klart, det finns ju en bön där. Och Jesus är ju specialist på att be. Ja. Det finns ingen som umgås med fadern så som sonen. Så att den, om vi ska ha något böneliv i våra liv, så är det så som Jesus hade sitt böneliv. Ja. Men Jesus är ju folkets man. Eller hur? Alltså, ja. Han är känd för att gå ibland den som är hög och den som är låg, publikansyndare. Han rör sig bland många människor. Han till och med sitter i båten och pratar med folk. Och han ser till så att det finns middag och bröd och fisk till allihopa. Genom att Herren bara stiger ner och välsignar detta. Och det bara finns där i överflöd. Men han är känd inte som en bedjare. Eller hur? Han är känd som en folkets man. Ja. Som kan röra. Men han var en bedjare. Ibland så tycker jag att vi lyfter bönen till orimliga proportioner. Precis. Bara vi ber, så då händer det. Nej, vi bör... Och sker det inget då, så får Gud skulden. Ja, så, nästan. Ja, och det blir patetiskt. Som om inte Gud vill. Han vill mer än vad vi vill. Precis. Utan jag tror att vi ska inte gömma oss bakom bönen. Men jag hoppas inte tittarna där hemma tycker att det låter som att jag inte tror på bön. Vi måste poängtera. Jesus ber. Amen. Jesus undervisar lärjungarna och ber. Lärjungarna undervisar de som är den första församlingen och ber. Församlingen i aposteln är en bedjande församling. Församlingen har alltid bett i alla tider och Gud har svarat på bön och församlingen ber. Ber vi ingenting så händer ingenting. Nej. Men. Just det. Ja. Vi kan inte gömma oss bakom bönen. Nej. Nej. Det är väldigt viktigt. Ja. Och det är nästan som att det finns olika trender, olika tider när det gäller vår verksamhet. Det är, ja, och ett tag var det helande och tungotal och sen är det bön, mycket bön. Det är bön. Det är en ny trend nu och man talar om bönegeneraler. Vad står det i Bibeln om bönegeneraler? Har du läst något om det? Mm. Nej, jag vet inte. Men det är riktigt att vi ska be. Ja, visst är det så. Jag menar, det kommer en spetälsk fram till Jesus efter att han hade hållit sin predikan på berget. Som vi kallar för bergspredikan. Det sa han ju, be och ni ska få. Ja. Och stackars spetälsk man står på långt ifrån och hör honom när han säger det. Ja. Och då bestämmer han sig för, då ska jag gå till honom. Och så ska jag be om det jag behöver. För jag är spetälsk. Så han ramlar ner framför Jesus i landsvägsdammen. Han kämpar inte och skriker och gapar. Och missförstår mig inte. Men han föll ner och så sa han, Herre, vill du så kan du göra mig ren. Ja. En kort bön. Mm. Men också kraftfull. Och Jesus direkt hörde bön och svarade honom, jag vill bli ren. Och så skedde det. Och det måste man gå. Det är ju inte motsatt till en lång bön. Nej, nej. För det, så man kan ju inte använda det du har sagt nu och säga att Donald tror inte på långa böner. Jo, Donald tror på långa böner, men framförallt så tror jag att du tror på, för det gör jag, på bön. Absolut. Om den är kort eller lång. Men, och sen, Jesus är ju ganska fenomenal när han pratar om det här med att han bara gör det han ser fadern göra. Mm. Att han har en relation med Gud som gör med sin far att, som gör att han vet hur han ska be. Mm. Och någonstans där tror jag att vi kan lära lite av Jesu bön som har lärt lärjungarna, Fader vår som är i himmelen, att hitta en skön och bra struktur att arbeta efter. Mm. Och bli kanske lite bättre på att be så att vi inte behöver ta det som vi har då
att ni ber illa. Ni får ingenting för att ni ber illa, utan istället vända på det. Vi ber så som Jesus gör. Ja. Utifrån vår relation, och inte en prestation eller de många ordens skull, utan från vår relation, vår plats tillsammans med Gud. Bön tillsammans med Jesus, i Jesus, genom Jesus, inspirerad och född genom livgivaren, den heliga anden någonstans. Ja. Jag tror också det att Jesus, han höll ju till i bön. Han behövde bedja han också. Ja. Leva i den uppenbarelsen. Bön är inte bara att tigga och be om saker, utan ett samtal och i tillbedjan också. Liksom att bara beundra Gud för vad han är. Och det kan man göra utan ord. Ja. Och man kan också be utan ord. Så vad vi rättligen bör bedja om, säger Paulus, det vet vi inte. Men anden manar gott. Suckar. Med outsägliga suckar. Ja, ja, ja. Visst är det så. En suck kan säga mycket. Så är det. Vad menar du med det? Vad tänkte du på nu liksom? När du hör någon suckar. Vad var det? Är du trött eller vad är det besviken? Bara en suck inför Gud. Ja. Sen har du det här med att med starkt rop står det att Jesus bad också. Ja. Ja. När nöden är stor, ja, då blir kanske också rösten lite högre. Ja. Och så, där, så att vi kan inte köra in i en gata, utan nej, det är många gator, ja, så att säga, för att använda bilden. Just det, det är så. Vi kan bara säga, men vi har ju blivit dina fans idag här. Vi är ju på samma tråd, eller hur? Ja. Ja, men det är ju det handlar om, det här. Ja. Sen får ju andra tycka att tro vad de vill, men vi pratar det vi tror på och det vi har sett fungera. Mm. Jag menar, Jesus gav ju inte upp helt. Han kom till Jerusalem. Mm. Till den heliga staden. Till sitt eget. Hans egna tog inte emot honom. Mm. Det måste ha känts kolossalt sorgset eller fruktansvärt besviken åt han har varit. När han kommer till sina egna. De tar inte emot. Vi tror inte på dig. Johannes, snickar, nej, vi tror inte på dig. Och han säger, hur ofta har jag inte velat församla er? Mm. Som hönan församlar sina kycklingar. Mm. Men ni har inte velat. Mm. Hjälp inga böner då och under tecken. Den största evangelisten kommer till Jerusalem. Ja. Den absolut största som har gjort de största underna. Och som sedermera försonade med hela världens synder och utsedd av Gud och Guds son. Och allt. Han kommer livslevande i sin kropp. Ja. Och säger, vi vill inte ha med det att göra. Ja. Så att finna platsen där man är i vilar i sin evangelisation. Att man gör det man ska göra och överlämnar resultaten åt Gud. Ja. Det är så man bör göra. Ja. Och Paulus sa, jag ber för mina landsbröder att de ska bli frälsta. Ja. Ja. Men han planterade, Apollos och Apollos kom och vattnade, men Gud gav växten. Ja, så är det. Ja. Men det står ju också samtidigt, om att säga det, när han kom till sitt eget, så står det att men det som tog emot honom gav han makt att bli Guds barn. Ja. Och det är det vi tycker om. Ja, så är det. Halleluja. Amen. Ja. Är det någonting du känner att du skulle vilja säga mer? Du som... Nej. Vad som ligger på ditt hjärta, du... Jag har sagt allt som går att säga. Vad gör ni nu exempelvis under tiden när ni inte har så mycket möten? Mm. Ni kan ju vara 8. Vi kan vara 8, precis. Men vi spelar ju in gudstjänster, 2 gudstjänster i veckan, sänder vi på nätet då. Mm. Sen har vi små samlingar med 8 personer. Så jag samlar på kvällarna i veckorna ibland ett gäng med 8 personer och vi bara söker Gud tillsammans, lovsjunger honom, ber tillsammans. Ja. Jag har lite träffar också på, återigen på internet då, med vårt unga vuxna gäng där vi läser Guds ord tillsammans, pratar och delar vittnesbörd med varandra och sådär. Sen har vi fortfarande folk som rör sig i Linnéhuset av... Ja, men lite volontärer som är där och hjälper till, men vi tar också emot människor utifrån då och vi ser till att vi bara är 8 personer liksom per våning eller sådär då. Men det är folk som kommer och äter hos oss som har kommit sen tidigare och lite nya som har tillkommit också och sådär. Så att det är liksom, det är puls hela tiden ändå i huset, människor som vi når
och få hjälpa på olika sätt. Hur är det med det vi kallar för gatuevangelisation? Folk på gatorna, har ni team som går ut under stunden och delar ut traktater och broschyrer och sånt där? Inte nu under coronatiden har vi inte gjort det. Tidigare så har vi haft ganska mycket sånt och vi har stått ute på gatan och serverat kaffe eller våfflor och varje vecka har vi stått och grillat korv utanför. Det är mycket folk på Linnégatan egentligen. Ja, men det är det. Det är ju ett fantastiskt läge vi har där. Fantastiskt, verkligen. Det blir med mycket restauranger och grejer har de ju. Det har växt väldigt där. Så ni ligger ju väldigt strategiskt till. Men jag tror lite, och vi har pratat lite om det också här i dagarna, att lite utmaning för oss som redan är troende och så i den här tiden, liksom när saker och ting stängs ner av verksamheter och liksom hela samhället på något sätt liksom nästan tvingar oss liksom att gå lite i det eller så, så blir det väldigt mycket fokus för oss nu då på min resa med Gud och liksom det personliga lärjungaskapet. Introvert, på gott och ont. Ja. Alltså man får ju komma tillbaka till kärnan och det som verkligen betyder någonting. Och jag inser att jag kan inte liksom rida på någon annans våg eller någon annans tro. Utan jag behöver ta ansvar för mitt eget liv med Gud. Så att återfinna den platsen och saker och ting kanske som har blivit avgudade i våra liv skakas om lite grann. Och det behöver skakas av för att vi ska stå kvar med den renodlade liksom tron på något sätt och renodlade lärjungaskapet. Men faran i det då är ju som, precis som du säger, att det kanske blir lite navelskåderi, det blir lite introvert. För det blir väldigt mycket jag och min resa med Gud, så jag tror att vi om och om igen behöver påminna oss om den större bilden. Och som Jesus säger, gå ut och gör alla människor till lärjungar, att uppdraget står liksom kvar. Och vi lever inte för oss själva, vi lever inte för vår egen tillfredsställelses skull. Jag bygger inte mitt eget rike, utan jag lever för honom som har dött och uppstått för mig, och han har gett mig ett uppdrag. Men kanske det är så att att Gud i sin nåd i den här tiden låter oss för en period bli lite smalare liksom, för att forma någonting i oss som behöver formas för att vi sen ska kunna bli ännu bredare och faktiskt gå ut med ny kraft och förnyad tro och göra det som han har sagt att vi ska göra. Inte som att det uppdraget är på paus nu, för det är det ju inte, men det ser lite annorlunda ut, och jag tror att vi också behöver bara omfamna den säsongen som vi befinner oss i och igenkänna att det finns någonting som Gud vill göra i mitt personliga liv och min relation med honom som också förbereder mig för det som ska komma sen. Och det kommer inte att se likadant ut liksom. Så det finns ingen vits för oss att vi sitter här och hela tiden säger jag önskar att vi bara kan gå tillbaka till så som det var innan och jag önskar att liksom, bara allting blir som vanligt igen. Det kanske inte ska bli som vanligt igen. Det kanske är just det som Gud liksom. Inte att Gud har skickat corona, det tror jag verkligen inte han är upphovsmannen till. Men han använder ju det här tiden till att verka sina syften. Liksom. Han är stor nog att låta allt samverka till det bästa för hans ära. Liksom. Vad skulle jag säga? Jo, vi behöver igenkänna det som han gör i den här tiden. Liksom, så att vi inte vandrar omkring som Israels folk i öknen liksom, och hela tiden önskar tillbaka till Egypten för att det förlovade landet, det nya, är liksom lite främmande för oss. Vi vet inte hur det ser ut, vi vet inte hur man för sig där eller liksom vad som väntar där riktigt. Och då vill vi gå tillbaks, men vi kanske inte ska gå tillbaks. Utan Gud gör någonting här i den här, om vi får kalla det ökentiden. Här vill han lära oss att lita och förtrösta på honom och inte på någonting annat, inte på våran verksamhet, inte på våra scheman, agendor, vad det än kan vara, utan på honom bara. Och så från den platsen så kommer han leda oss in i någonting nytt. Och där var jag klar. Underbart, men det är just så. Vet du vad som är det mest fantastiska av allting? Det är ju den här att när anden faller så blir det alltid ett nytt kapitel. Ja, när det blir en extra upplevelse. Ja, och det är ju nämligen så här att när världen nu ska komma igång, den dagen vaccinet fungerar, då ska du ha en lång startmotor på alltihopa. Då ska du ha, liksom, nu ska vi sätta igång de här systemen och vi måste planera och strategi för det här. Och hur ska, och i kyrkorna tänker man, nu ska vi igång barnarbetet och vi ska igång ungdomsarbetet. Och second hand, det måste vi ta nya tag med och vi måste det här och det här. Men så glömmer man av det här, anden faller, vet du. Så är det inte så mycket planering som behövs. För faller anden så blir människor förändrade och förvandlade. Så har vi någonting som är nytt. Som Gud har planerat. Ja.
Så tänk på landning under valla. Ja, alltså. De här extra grejerna. Nu är det ju så underbart att vi äger ju anden. När vi blev födda på nytt så flyttade ju Guds ande in i oss. Och blev vi då döpta i anden. Det var ju en ny upplevelse där vi verkligen intogs utav den heliga ande. Och sen göra nya upplevelser. Och speciellt människor då som tänkte oss då predika om Jesus. Ut på Slottsskogen, säger vi. Som ligger inte långt härifrån. Och vi har då ett 50-tal, kanske ett 100-tals människor som står och hör om Jesus. Och vi säger, han dog för er och han har betalat er skuld. Och han har förlåter dig alla den synder om du tror på honom. Och så kommer människor att tro. Och så rätt vad det är så börjar de att tala i tungor. Ja, visst det. Det är bibliskt det. Ja, Jesus döper ju i den heliga ande så det är klart att de börjar tala i tungor. I Cornelihus, ja, var det det som hände. Kom igen. Och sånt där. Sånt där kan vi få lov att förvänta oss. Ja. Men inte bara gå och vänta på. Utan bara göra det vi ska göra. Liksom, så att det inte behöver nystarter i ett kör med nya trender. Utan att, som du säger här. Att ni lever i den här i skedet nu. Och det ena ger det andra. Ja. Och sen är det fantastiskt härligt när den heliga ande liksom faller på nytt över människor. Och det är ju det här som du säger som jag menar. Ja. Men det är då det händer. Då behöver du inte planera speciellt mycket för då händer det. Men vi måste förkunna det. Det är så här att när jag kom till ett ställe i landet här, vi skulle ha 9 dagar konferens. Och det bröt igenom, som man brukar säga. Folk började komma och folk började uppleva och förnyelse och entusiasm och folk blev frälsta och så vidare. Så vi höll på i 9 veckor. Mm. Man kan säga att anden föll. Ja. De reste till Toronto på förr i tiden och till Pensacola. Och så reste de till våra möten som vi hade. Ja. Det är för att Gud gjorde någonting. Eller hur? Ja. Men så var det detta. Ja, nu börjar hösten och våra planeringar. Och våra, då hade de redan planerat barnverksamheten, söndagsskolverksamheten och juniorer och symöten och alla möjliga grejer. Och så liksom stannade av. Ja. Därför att vi måste in i planeringen. Det vi har planerat måste vi göra. Ja. Men som du säger, låt den heliga ande få fortsätta. Mm. Det är sådana stunder man ångrar att man inte bara höll på. Mm. För då det hände saker och ting. Mm. Jag tror på planering också väl? Ja. Lite någon form av planering. Ja, vi måste ju planera. Ja. Alltså, vi har ju lärt oss nu i pandemin att man inte behöver det. Eller vi inte går att planera. Det är mycket vi kan göra trots pandemin. Det är inte... Nej. Guds församling är ju inte beroende av lokaliteterna. Det är ju inte vi kallade till att gå in i kyrkan. Nej, kom igen. Bänkarna är frälsta för länge sedan och evangeliserade. Ja, kom igen. Och väggar och tak och allting. Det är ju människorna vi handlar. De är helgade. Det är det du sa från början. Nej, men de är helgade redan. Du kan inte helga dem mer. Nej. Nu tycker jag så här, Jakob, att du har sånt ett fint bibliskt namn också. Mm. Det tycker jag är fint. Jakob, nu har du kameran där. Ge ett ord till människor och inbjud att komma till tro på Jesus och ta emot honom. Ja. Summeringen av det vi har sagt är på att Jesus, han vill bli din vän. Han vill bli din vän, han vill komma dig så nära. Så du kan få erfara att han kan få det som är synd, skuld och skam. Du kanske är medveten ibland om vad som är rätt och vad som är fel. Och ibland är du inte medveten om vad som är rätt och fel. Men Gud kan väcka. Och så att du kan få se att du är behov av att han rör vid ditt hjärta. Mm. Att han för dig till platsen där du kan få igenkänna hans andedräkt. Att Gud är närmare dig än vad du någonsin kommer kunna ana och förstå. Gud är närmare människan än vad människan själv är nära sig själv. Så Gud vill att vara din frälsare genom sin son Jesus Kristus. Han vill vara din vän, din frälsare. Men han vill också vara din herre. Ibland så vill vi bara ha hjälp. Och hjälp. Men han vill inte vara din jultomte, ser du. Utan han vill vara din herre. Han vill vara din chef. Han vill att du ska kapitulera inför honom. Han vill både att du ska ödmjuka dig inför korset. Men han vill också sätta dig tillsammans och ge dig en värdighet tillbaka. Syfte med livet, en mening med livet. Han vill sätta dig in så att du kan se dig själv i spegeln igen med en klar blick. Och stolt resa på dig och säga att jag är ett Guds barn. Mm. Han vill frälsa dig. Han vill att du ska ha honom som herre i ditt liv. Han vill ge tillbaka dig en värdighet. Allting detta finns är så enkelt.
tillvägagångssätt. Det är bara så att Jesus kom in i mitt liv. Jag tror att du dog, att du uppstod. Så har du fått kungavärdighet. Du har fått värdigheten tillbaka som människa. Möjligheten att umgås med Gud. Han är din frälsare. Han är din herre. Så jag vill inbjuda dig. Varför inte idag? Vänta inte tills imorgon. Eller någon annan gång och tro att... utan idag. Idag, inte om 5 minuter. Och inte nu idag behöver du säga Jesus kom in i mitt liv. Jag tänkte väldigt vad han pushar på det här. Men det här är livsavgörande. Mm. Om det jag säger om Jesus är sant... Så är det idag som du behöver bli frälst, inte imorgon, idag. Missa inte en enda dag att få tillbaka din värdighet som människa. Att insätta sig in i en relation tillsammans med honom. Får jag be en kort bön tillsammans med dig innan Roland leder oss vidare. Tackar dig Fader i himmelen Jesus. Att vi får vara här. Att vi får be för varandra. Och mina vänner där hemma som sitter där och tänker jag behöver det här. Jag behöver frälsning. Jag behöver Jesus i mitt liv. Jag behöver få tillbaka min värdighet. Att de skulle våga säga Jesus kom in i mitt liv. Kom in i mitt liv. Jesus jag vill ha dig som frälsare och herre. Jag ber för dessa människor att de skulle få uppleva din värme. Din kärlek. Din omfamning. Att de skulle få samma upplevelse som Lovisa berättade om här. När anden kommer så starkt. Närvaron av Gud, kraften halleluja. I evangelium, i kraften ifrån uppståndelsen, bara rör vid dig där hemma halleluja. Just nu. Tack för att du är där, helige ande. Tack för vad du gör. Tack för att du stadfäster de här människorna i tron, in i efterföljelse. Jesu mäktiga namn. Har du bett den här bönen så är du frälst. Du tillhör Jesus, så börja umgås med Jesus. Börja umgås med konungarnas konung, herrarnas herre. Amen. Amen. Vi har många som har skrivit in och som har ringt in också så för sjukdom och andra problem. Vi läser inte allt det där. Skulle du vilja Lovisa också säga ett par ord till dem och avsluta det med en bön? Det vore jättefint. Mm, absolut. Då har kameran där. Ja, det finns inget problem som Jesus inte kan lösa. Hans arm är inte för kort att det inte kan frälsa. Så oavsett vad det är som du har hört av dig kring vad ditt behov är, så finns hoppet i Jesus och han kan förflytta vilket berg som helst. Så Gud i himmelen, vi lägger fram allt det här inför dig, herre. Tack att du redan känner varje situation. Du vet om varje smärta, varje brustet hjärta, varje brusten relation, varje brusten familjerelation, föräldrabarnrelationer som är trasiga. Kanske du känner det redan, herre. Jag tackar dig att du vill gripa in i den situationen. Så jag ber att du med din ande just nu vill bara vidröra de hjärtana som är inblandade i de eventuellt brustna relationerna där, herre. Att du ville bara göra allting nytt där. Du lägger din hand på något sätt, rent billigt talat, bokstavligt talat, och du gör det helt igen, herre. Reparerar, upprättar och insätter dem på en plats som var bättre än den som de började på, herre. Vi ber för alla människor som kämpar med missbruk just nu, som sitter fast i olika typer av beroenden. I Jesu Kristi namn så bara talar vi frihet över er. Tack Jesus att du har dött för att sätta de fångna fria. Du har besegrat ondskans, syndens, dödens makt. Så vi talar ditt namn just nu över de människorna. Ber om fullständig frihet ifrån allt som har velat binda dem, herre. Vi lyfter också upp alla de som kämpar med sjukdom, brottas med fysiska åkommor i sina kroppar, herre. I Jesu Kristi namn, var helade. Herre, vi vet det är bara du som kan göra det, men vi tror att du griper in i den här stunden och botar på olika sätt, herre. Även de som brottas med psykisk ohälsa i sina liv, herre, jag ber om bara sinnesro, sinnesfrid, att du helige ande bara ville på något sätt liksom göra dig påmind där i den situationen just nu, och att varje hjärta som just nu går igenom en sån oerhörd storm, att den storm, vi talar till den stormen att lägga sig. I din närvaro, herre, så får allting bli frid. Du får sova mitt i den stormen, du som just nu kämpar. Ångest får lägga sig. Depression får släppa sitt grepp i Jesu namn. Tackar dig, herre, att du har kommit för att ge oss lovprisningens klädnad istället för en modfälld ande. Så modlöshet får bara gå just nu i Jesu namn. Amen. Amen. Tack och lov.
Underbart. Amen. Prisad var Herrens namn. Tack ska ni ha. Mm. Tack Lovisa och tack Jakob för att ni ville vara med här ikväll. Det här har varit ett väldigt bra program. Därför att vi har haft ett bra innehåll. Vi har pratat om det som är viktigt, som är bra och som är möjligt. Det är härligt. Och vi, kära vänner, ni kan lyssna till Jakob och till Lovisa i deras gudstjänster varje söndag på den här kanalen 9 på morgonen. Då ni sitter och äter frukost kanske. Är det, ja, 9-10 så har de gudstjänst ifrån den här kanalen, eller på den här kanalen. Och vi hälsar er välkomna tillbaka till ett annat samtal längre fram. Tack. Och hoppas vi kan hjälpa till och medverka till att människor blir inspirerade. Så tack. Vi ska strax få en sång som jag tror är inspelad redan här. Men det är flera som har varit med och gett här. Och jag skulle bara tacka Bruno för 6000 till Vision Sverige ikväll. Den som ger 6000 får en Apple TV som gåva, som ett tack. För att du är med och stöder. Som ni vet, det har sagts förut, vad som ni vet. Och så har vi även Ann-Marie som ger en gåva på 600. Och Anita som ger 600. Och Juno ger en gåva på 600. Och Tor ger en gåva på 600. Underbart. Så det är flera som har varit med här och gett, och ännu fler ska det komma. Det tror vi på. Och vi kommer strax tillbaka här med ett kort vittnesbörd från David som kommer ifrån Afghanistan. Hans tidigare liv var, hans religion det var muslimsk, han var muslim. Men så mötte han Jesus och blev kristen. Så vi ska höra honom sen. Men nu först ska vi ha sången och så säger vi tack igen till våra gäster från Linnéakyrkan. Välkomna igen.